Shabba. God morgon. God morgon. God morgon, god morgon. Hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av vi reagerar på farmen. Avslick. Nu idag är det avslick 31 vi ska reagera på. Ja. Så det är en bit in i, vi är halvvägs in i säsongen. Ja. Något sånt. Ja. Så vi kör igång. Tacka TV4 för att vi får titta på det här. Länk i beskrivningen ifall ni vill se programmet utan vårat kött. Och kul att ni är så många som hänger med på kolla på farmen. Ja. Det är folk som kommer fram. När jag var ute nu i helgen så kom det fram folk bara, fan jag kollar på farmen, det börjar bli bra. Alltså. Ja, men det händer ju grejer nu. Ja, men det gör det. Snart är det dags för gyttjebrottningen ju. Vi kör. Vem fan åkte ut senast nu? Det var Anna va? Ja, vi har fått lite skit i kommentarerna att vi har varit hårda mot, jag vet inte om ni har läst, att vi har varit hårda mot den äldre sidan. Ja, men det är ju de tankarna vi har. Man kan inte vara snäll. Jag tycker att hon var asjobbig. Jag tycker verkligen det. Ja, det är ju härligt att man tycker olika också. Jag är med, jag tycker ju, men det är mycket som är oklart, vilka som har gjort mest. Vi har stört oss på dem. Men vi kan inte ha en reaktionskanal där man inte får säga det man tycker, då är det inte roligt, då kan vi lika gärna stänga ner liksom. Nej, och då har vi beställt indiskt och sushi också, så ja, det är, liksom ska ni störa er på det. Ska ni störa er på det också, eller? Ja. Här sitter vi med tre olika färger på våra tröjor. Vad är det? Stör ni på det, eller? Ja. Ja. Fan, jag duschar i morse lite. Det är den här tischan, jag får gå och byta t-shirt. Du, nu är han stack, jag känner faktiskt att han luktar riktigt illa här. Kan... Ja, men lite förfrånig va? Vi har tänkt efter lite nu och vi tyckte också det. Men det är ju så, alltså bara för att man ser ut som ett rövhål så måste man inte lukta som ett. Jo. Det där kommer inte Sanna tycka om. Nej, det blir en ick. Du ser för redo ut. Det blir en ick. Det blir en ick, ja. Lyssna på den, där pratar vi om våra ick, flickvännernas ick på oss. Jag tror han kommer in en lunch. Tror jag. Så vi alla ska ju presentera en låt också. Ja. Så jävla skevt. Det är jättekonstigt. Men jag kommer inte kunna stå och kolla på han och hans skägg medan jag sjunger. Nej, inte. Jag kommer inte att skratta istället. Jag kommer viska min låt i hans öra. Jag är minst nöjd med låten för att jag kan inte texten. Om vi säger så. Och jag hittar på en ny melodi, sen tar jag bort den, sen börjar jag på en ny. Sen börjar någon annan nynna på sin och då börjar jag ta in den. Kaos. Amen. Nej, men det känns väl rätt bra. Jag vet ju att jag har lagt 1,5-2 timmar max på alla mina uppdrag, medan vissa andra har lagt upp mot 30 timmar på sina. Så att min enda tanke är ju bara att jag ska sälja in de här grejerna så mycket som möjligt. Och så får vi se hur det går. Men jag vet att jag är en bra säljare, så jag tror ju på mig själv. Jag vaknar lite stressad över att min halmgrej inte är klar. Nej, man är en grym pysslare, så det är bara upp och hoppa och sätta igång. Vad fin den var. Visst, jag har kämpat ända tills nu. Jag känner mig, men inte nervös, jag känner mig peppad. Jag ska ju stå i mina stringkallingar, nyduschad i min nya lotion, den här dammvippan och sjunga på låten. Det kommer bli succé. Det blir kul att se. Mm. Den är klar. Nej. Va? Jo, nej. Nej, det är ju ungefär... Nej. Jo, den är klar. Jo! Ja, här är det. Har alla funderat på hur de vill göra med det här andra kämpevalet? Är det någon som frivilligt vill anmäla sig till att vara andra kämpe den här veckan? Ja, jag vill bli andra kämpe. Per vill, såklart. Någon annan? Han är på hugget, Per. Varför vill han det? Han vill köra ut dem, eller? Han vill inte skanna grejer. Vi pratar om vi skulle gå upp som andra kämpe, men ingen av oss var riktigt sug när vi tänker på att det blir nog inte så bra om vi går upp, för det är för mycket chans. Och Per är sugen, och jag hoppas faktiskt Per vinner, för att då blir Levin första kämpe nästa ting, och han kommer aldrig välja mig eller Fredrik. Alla som tycker att det är okej att Per blir andra kämpe den här veckan, klappar nu. Andra kämpe. För fjärde, femte. Du ska alltså slå rekordet, det är som är grejen. För mig så känns det ju som win-win situation. Jag kan inte förlora, jag kan inte åka hem den här veckan. Varför inte? Om jag förlorar så blir jag första kämpe. Varför kan du inte åka hem? Har jag missat något eller? Han fick ju en amulett från, från Anna. Hon delade ut den till honom. Hon är lite två tjejer va? Men han ville förbruka den nu direkt i så fall. Man fick ju en amulett när han vann sist. Ja, men jag vet inte riktigt hur fan blir det då? Det känns som att det är korkat att använda den nu. Ja. Jag vet inte. Ja, jag vet fan. Nej, eller vad har vi missat nu? Nästa vecka, och det tycker jag är positivt, för jag vill ju jaga dem som jag vill ta ut.
Så att Tim och Fredde kommer ligga i sig till och med förlorar i tinget den här veckan. Och vinner jag så får jag utse en storbonde. Så det är bara bra. Hur låter Per när han är arg? Ja, nu får det vara bra. Jag är helt jävla jävla rasande nu. Nu är jag arg. Det är med stora förväntningar som jag kommer till gården. Jag hoppas att farmarna har hunnit återhämta sig alltså, från syndrummet som de gjorde sig förtjänt av. Och att de har sjungit upp nu under morgonen. För om det är något jag inte tummar på, ja då är det texten till smånadsvisan Rödlyserstugan. Ja, Vincent har ju svarat mig. Jag har frågat om vi får träffa honom och leva en dag som honom. Ja. Han har svarat att han jättegärna är med på det. På riktigt? Mm. Ja, fan, jag tror han gillar oss, Vincent. Ja. Han är lite mysgubbe. Mm. Mysgubbe, ja. Vi tar en liten nubbe med honom. Mm. Det kan vi göra. Kommentera på den här videon om ni tycker att vi ska göra det. Jag har frågat honom och han är på. Ja. Skriv om vi ska spela det in en video. Det var svinkul. Mm. Inte reaktion alltså, utan leva en dag som farmer Vincent, tänker vi. Ja, det är kul. Ja. Jaha, hej på er. Hej. Jaha. Nu är det ju så att veckans uppdrag var ju individuella. Så att jag vill att ni plockar ihop alla era uppdrag. Och så kommer ni in till mig, en och en, i storbondestugan. Så att, ja men Tim, du kan väl börja. Oj. För att de ska sjunga. Nu ska det sjunga. Jag ska göra ett ensam uppträdande till han. Då tänkte jag, men jag ska gå in och göra bästa showen, sjunga och stå där och dansa i mina stringkallningar. Men när jag bara klev in från dörren så känner jag mig så jävla liten. Han gör väl inte det? Ja, jag fattar inte heller det. Jo. God dag. Han var seriös. Jaha, jag tänkte vi skulle börja med att kika på din pall faktiskt. Mm. Absolut. Varför har han det? Det kändes som att det kom in till en riktig... Han har gjort ett plagg. Alltså, veckans utmaning var att göra ett eget plagg. Ja, just det. Han gjorde ett pastring. Ja, det är ju, det gillar ju Vincent. Mm. Det är ju smart. Mm. Smart. Jag skulle ta linjalen och slå mig på röven, typ. Här har vi pallen. Mm. Och det är en toapall. Så att man sitter och tömmer kistan så har man uppe fötterna där så det blir bra tryck. Jaha, tänker så jag. Och man kan även mjölka med det. Mjölka med. Det är när man sitter på den och mjölkar. Halmslöj då? Mm. Det här är något riktigt fint. Det är 2 i 1. Du kan både, när det är varmt ute, skölja ner det, svalka ner det lite. Mm. Och du kan ta bort skit från bordet sådär. Så det ska vara en liten kombinerad borste och... En liten solfjärre, vet du. Mm. Och fan, vad dåligt. Så du tar bort den så kan du hänga den i byxan. Eller på hallen hemma sen. Om man inte blir av med den. Då är vi väl framme på klädesplagget då. Vad har jag gjort de här? Stringkallingarna. Okej. Okay. Mm-hmm. De är tänkt att ha över kalsongerna. Nej, jag tänkte jag vill inte genera allt för mycket idag. Så jag... Men de ska vara utan kalsonger egentligen. Ja, okej. Okay. Har du provat dem utan? Ja. Hade en liten modevisning för tjejerna igår kväll. Så blev glad. Ja, Tim hade gjort något väldigt djärvt. Det var inte mycket att hänga i julgran, höll jag på att säga. Visste inte var man skulle titta eller inte titta. Jävla bra. Ja, då är det bara sången kvar. Han blir lite röd. Ska jag sjunga? Röd lys i stugan bak hembjörkens slöja. Känner du hemmet från barndomens år? Näckrosen gungar i skogssjöas bölja. Talltrassen sjunger i jublande vår. Det är inte ofta man får stå på en gammal gubbe i stringkallingar och sjunga på någon 1800-tals småländsk låt. Det kändes bara jättekonstigt. Men det är någonting jag kan checka av på min bucket list nu. Skogen som luktar av Linnea det skära. Talltrastens toner i jublande vår. När jag sjöng låten och stod där så såg jag glitter i ögonen på honom. Så jag tänkte, men det var bra. Mm. Jag tyckte det var. Kan du ta den där vägen ut och skicka in nästa helt enkelt? Modigt. Tack så mycket. Hej då. Hej. Det är ju faktiskt lite imponerande att Tim har lärt sig hela texten till Smålandsvisan. Ja, det gillar jag. Oj. Oj. Jaha, jag tänker att vi ska börja och kika på pallen. Jämför det med Teams. Mm. Så här ser den ut. Mm. Hur har du tänkt med den här då? Ja, stabil. Bara lite enkel sådär. Jaha, den här är målad. Oj! Den är kärad. Mm. Den är lite kladdig.
En pall som har en förvaring men också kan flyttas runt. Som är lite ojämnt kanske. Det är nog bordet. Det här vart som en liten kattkoja för dem. Så lägger man över ett lakan så tycker de att det är jävligt kul. Jag har kört lite tema här, så jag kör vitt och rött på den där. Så det är lite fjädring igen, så det är därför de är lite ostadiga. Det är för fjädringens skull. Okej. Okay. Fjärde. Ja, och halmslöjden då? Gävlebocken. Mm-hmm. Det här är en takdekoration, va? Som ska hängas här. Det är en fönsterdekoration alltså? Ja. Det är riktigt tungt. Jag vet inte om du orkar den riktigt. Det är en hantel så här. Är det en ståltrådstomme i den här, eller? Mm, det är det. Kämpa. Ja, det är bra. Jag klarar den. Jag är starkare kanske. Det är en treåings... käpphäst. Jag har stört mig ganska mycket på när man går på dass. Så att få hänga upp den här på en spik och så står det upptaget. Håller den här för ett riktigt käpphäst-race? Nej, men alltså det är ju bara ett race man ska ju ha den till. Barn vill ju gå vidare. Okej. Okay. Klädesplagget då? Den här. Oj. Är den där, ja? Ja, kolla. Tjusig. Är det de här hängslebrallorna? Ja, det är en halsduk. Så det du har sytt på den här det är det här. Ja. Lite kul att se han skratta för en gång. Det här är mitt plagg. Det är en Björn Borg bandana skulle man kunna säga. Ja. Så ja, ditt plagg där då. Leksuga var det. Egentligen är tredje en kjol. Nej men. En liten topp och en. Men vad fan? Nasser. Skämtar du? Strejan kan vara den här. Och så har jag ju trocklat här inne. Overlocks, det har du gjort. Ja, jag tycker det har varit väldigt tydligt den här veckan att vissa farmare har gett de personliga uppdragen. Är det bra alltså? Och omsorg. Och det ska ju faktiskt löna sig. Mm. Ja, får de extra grejer då? Oj. Vänta. Oj, jag blir jättenervös. Okej, men kan jag vända mig om? Jag kan inte kolla på dig. Har du med dig någon servett om du börjar gråta eller tar du fort? Du tar ju skjortan kanske. Ja, det finns. Sen Tina Turner dog så har jag tappat all takt och musikintresse. Men jag ska försöka läsa den för dig om du vill. Läsa? Rödlöse stugan bak hängbjörkens slöja. Känner du hemmet från barndomens år? Näckrosen går. Nej, tråkigt! Varför gör han så? Alltså, han kan, han bjuda på en sång? Säg inte så Lukas, du trackar ner på de gamla nu. Nu är du på honom igen. Mm. Nej, men det där var fan slappt. Se vad man vill, det där var tråkigt som fan. Alla kan väl ställa sig och läsa från ett papper? Ja. Eller inte alla kanske. Men. Sen gunga i skogssjös bölja. Taltrasten sjunger i julande vår. Röd lys i stugan, bak hänger slöja. Känner du hemmet från barndomens år? Näckrosor gunga på skogssjöars bölja. Talltrasten sjunga i jublande vår. Rödlöse stugan och hängbukens slöja. Känner du hemmet från barndomens år? Näckrosor gunga skogssjöarnas bölja. Ja, det är ju inte alla som är helt bekväma med att gå upp och sjunga inför folk. Och det är ju ändå ganska modigt att ställa sig där och sjunga. Skogarnas doft av Linnea den sköra. Talltrastens toner i sprulande vår. Tackar, tackar. Tack så mycket. Tackar. Herregud, lägg av. Pannkak. Men då kommer vi upp på logen och där ser vi att det står 8 olika trevliga maträtter dukat. Alla inser ju att vi kommer få varsin. Hamburgare. Då var jag ganska övertygad om att jag skulle vara rankad sist. Fuck, jag kommer få välja sist. Jag kommer äta den här blodpudding. Jag äter inte ens det. Nej, jag tänkte bara, då får de andra ta det. Nej, han kommer få rätt högt, tror jag. Jag hade ställt in mig på det. Jag har fått sjunga string. Här kommer ju sist. Ja, hoppas det. Jaha, hej på er farmare. Hej. Det var fan hans halsduk. Han har inte gjort någonting. Roligt för mig att få se alla era alster och höra era framträdande. Och det kommer gå till så att den som har lyckats allra bäst, den kommer att få välja först ifrån det här bordet. Mm. Det märks ju att den här personen har lagt ner ganska mycket tid och omsorg på de personliga uppdragen. Cornelia. Och jag var väldigt imponerad av sången, ska jag säga. Cornelia. Välkommen fram och välj maträtt. Mm. Cornelia.
Men hennes plagg var ju sjukt ja, alltså. Ja. Pizza eller? Direkt. En kebabpizza? Ja, men det är självklart. Det var självklart. Ja, absolut. Mm-hmm. Okej, en grej bara. När det står så här. Ja, det är kallt. Ja, alltså hur länge har det stått där? Är det så att hon väljer den och sen så senare så är det dags för middag, då får de det gött liksom. Eller? Nej, jag tror de tar det därifrån. Men jag tror när man har käkat kattsand i 7 veckor, då är man inte så kräsen. Alltså titta på det där. Jag tar hellre en kall hamburgare än en kall pizza, skulle jag säga. Ja. Ja, det här är lättat hamburgaren. Exakt. Mm-hmm. Av alla äckliga saker på det där bordet så tänkte jag, vad vill alla andra ha mest? De har pratat om kebabpizza i flera veckor. Jag vill inte ha den, men jag går målmedvetet fram och tar det som rättmätigen i mitt. Ser inte fram emot att äta en kebabpizza, men jag vet att alla andra gärna hade velat ha. Hon vill inte ha något på bordet. Va? Synd för er. Det var lite konstigt tänkt. Ja. På tur. Magnus. Började, han läser ju från papper. Nej, vad tog han? Det som gjorde pasta, att du lasagne. Lite på målsnöret. Vad tror du själv att det var? Det är ju sången såklart. Det är sången. Helt riktigt. Var det glas rött och lasagne eller något? Eller vad var det? Fram och välja nu, det är faktiskt Jennifer. Gävlebocken. Dessan ska få välja. Jag tror den skulle komma högre upp. Här, kolla. Fredrik. Tim. Wow. Började. Det skriker, det började det. Bra, Timpa. Fredrik. Jaså. Men fan, jag var 100 på att jag skulle komma sist. Okej. Okay. Är det ingen applåd då? Ja, ja, ja. Tack. Då är det ju två personer som inte har fått vara. Styvade makaroner då. Per och Maxine. Jag har svårt att skilja på er två. Så att det finns två rätter kvar. Och ni får helt enkelt slåss om dem lite grann. Vi läser jag tar blodpuddingen så länge. Så. Okej då. Mm. Så länge? Ja, gärna. Börja äta ärtsoppan här. Mm. Ja, pannkakor och då. Som ni märker så lönar det sig ju alltid att jobba på med uppdragen. Så att... Löna sig, alltså de har slitit en hel jävla slitit. De har på en vecka och de får en rätt. Ja, det är inte jävla värt. Fast jag tycker också det är så här... Varför lägger ni inte i mer energi? Varför lär ni inte låten? Varför gör ni inte någon liksom... Han som han, fast vet du vad jag tycker? Jag tycker det är typ att Per skulle inte få någon mat där. Eller alltså så här, om man kollar på annars veckouppdragen så får de ingen belöning om de inte har klarat det. Nej. Om du läser från pappret rakt upp och ner. Ja, men, du har inte du gjort någonting med det. Då har du misslyckats. Ja, exakt. Då har du misslyckats. Då skulle du inte få... alltså... Nej. Jag tror liksom inte den kebabpizzan är mycket godare än blodpuddingen när den har stått där ett tag. Egentligen, nej. Eller? Nej. Det är den säkert, men han ska inte ha ett pris. Mm. Fan misslyckade typ. Mm. Så att nu hoppas jag att det ska smaka med den här måltiden, vilken ni än har fått. Tack. Så ses vi igen om några dagar. Yes. Tack. Tack så mycket. Tack. Hej. Hej då mig. Hej. Vill någon ha min snaps? Tim säkert. Tim. Jättegärna. Jag vill inte Kruppa, ha det. Är du säker? Ja, nej. Det var bättre än vad du... Tim älskar. Fan vad skit. Jag måste vrera om jag ska ta den här hamburgertallriken. Eller... Ja, vet du hur god hamburgaren var. Wow. Det ser trevligt ut med räkmacka. Ja. Jag gjorde den här i alla fall. Några timmar gammal, va? Nej, inte supernöjd. Nej, faktiskt inte. Är det sant? Men det är nog det, alltså. Det var nog inte... Jag är jättenöjd över belöningen idag. Och jag är ännu mer nöjd när andra inte är så nöjda. För det blir liksom dubbel effekt över belöningsvärdet liksom. Mycket skadeglädje på vad folk är där. Och de inte är så nöjda. Alltså det här var typ inte så gott. Får du inte vara kräsen eller? Jag är inte så kräsen. Nej men alltså så här, det är inte gott. Jag vill inte ha den här hemma heller. Alltså, nej. Då tror jag att nog folk liksom blev lite sura. För att de ville ju ändå ha den där. Jag fattar inte hennes val om man ska veta det här. Jag kan byta den här mot lite makaroner här nu. Det är bra för mig, tack. Mm. Jonas Sanna, Sanna glatt heller. Kanon. Ja, men ta något du tycker om på riktigt. Ja. Eller någonting och ändå få det här taget. Hade jag lagt så mycket tid som vissa andra här har gjort, då hade jag fan dragit tallriken rakt i väggen om jag ska vara helt ärlig. Men det är ju det som är grejen också. Jag går runt med ett leende medan vissa kanske kändes... Jag håller med honom här. Ja, jag med. Jag med. Så, här, så mycket tid som andra har lagt och så får du, alltså som Cornelia, de kläderna det hon har gjort, och så får hon en kebabpizza. Som hon inte vill ha. Nej. Mm. Alltså man älskar gött med kebab såklart. Men... Så kanske kände sig besvikna. Perfekt.
Han har ju inte gjort så mycket. Och så får han ändå stuvade makaroner och falukorv. Ja. Alltså Magnusen, han var så jävla äcklig. Ser du inte käka det? Nej, jag tog den bara för att de andra inte skulle få. Du är så jävla ung. Vill du smaka lite? Nej. Jag ska gå och slänga bakom posten. Det gör det. Så ingen får man. Men kan du inte lägga den lite? Så det syns. Men alltså, är du god är du, eller? Fan. Säg bara så här, vet ni vad allihopa? Någon som vill ha. Ja, alltså det är det smartaste som kan göra. Ja. Vet ni vad, jag tog den här pizzan för jag vet att det är många som vill ha den och alla kanske inte hade delat med sig, men jag vill att alla ska smaka. Då verkar ju hon som världens skönaste. Ja, exakt. Och sen så bara jag vill inte ha mer, inte bara så gött. Jag vill någon ha. Hade jag fått reda på att de hade slängt någon av den här maten, jag hade blivit vansinnig. Ja, det var bara ge bort. Vart är din månad och ätit? Ja. Men under, blir de framprovocerade, alltså att göra det här av produktionen, tror ni, så här bara, vet du vad, du gillar inte ens mycket, ska du, nej, du vet såhär. Vi tror inte. Men jag hade inte tänkt tanken på att gå och slänga den, om jag vet att någon annan vill ha den. Nej. Jo, den var liksom inte gott och jag tänkte låtsas om det, men jag tänker inte låta någon annan glufta i sig den heller, alltså, nej. Va? Den är min. Och den är min att slänga också. Jag ser inte anledningen. Nej, det var inte nice. Nej, men alltså egentligen är det ju helt svinigt att slänga liksom helt annan mat än vad vi äter här. Någonstans i kollektivet hade man ju kunnat dela med sig. Så jävla vidrigt. Maxine har ju suktat efter. Kan jag få smak? Kan jag få smak? Nej! Så jävla vidrigt. Men alltså, hon sätter sig så dumsigt. Hon kommer bli hatad. Men det där är ju fan, det är ju... Nästan så gör. Det är äckligt gjort. Ja. Det är bara äckligt gjort. Ja. Det är ingen som vinner någonting på det här. Ja. Det är ingen som vinner något. Det hade varit så att hon... Inte, alltså... Hon vinner inget på det här. Bara att folk kommer hata henne. Jävlar vad hon... Hon måste kolla på det här och tänka bara, fan varför gjorde jag så? Ja, vet du vad? Hon tänkte inte igenom sitt val. Nej, hon tänkte bara, jag gör en dum grej. Ja. Samma. Hon kan inte ha tänkt hon igenom. Hon tänker det. Att det här blir jävla bra TV, ja. Vilket det kanske blir. Ja, men exakt. Ja. Hon har inte tänkt igenom det. Fast hon blir ju inte mer omtyckt. Nej. Av någon skulle jag säga. Nej. Vad är mycket pappis här? Nu kommer Anna! Hej Anna! Hej! Hur är läget här då? Det är bra. Hörrni, dags för ett andra kämpeval. Så samla ihop gänget. Så går vi upp på logen. Yes, har du fattat. Det har varit en speciell vecka för er. Den har ju varit storbondelöst och det har ju betytt att ni har behövt samarbeta på ett annat sätt och fatta massa gemensamma beslut. Magnus, hur har det varit? Ja, men det har funkat grymt bra tycker jag. Vi har haft jävligt roligt ihop i hela gruppen och verkligen lyssnat in vad alla har velat säga och sådär. Vi har verkligen jobbat ihop så att det har varit en jättebra vecka. Men Jennifer, har du gjort något med gruppen skulle du säga? Absolut. Mm. Nu kommer frågan komma. Cornelia, vad tyckte du om din vinst, första priset? Tror du det? Ja, för hon vet ju om det här såklart, hon har slängt den. Vi har ju kameramannen, eller så här, det är produktionen, varsätter dem. Så det är 100%, så kommer det vara. Definitivt. Jag tycker att alla liksom drar sitt strå till stacken liksom, 100%. Och jag tycker typ att alla är mycket trevligare också. Jaha. Ja, det var min upplevelse. Mm. Och jag tycker att vi ska fortsätta vara så här. Det har ju varit tydligt, det har ni varit tydliga med också till mig, att det har varit lite två läger. Per, hur upplever du med just den saken? Har det luckrats upp någonting? Nej, men det känns ju som att vi är två lag, men nu liksom känns det som att det är på väg in ett tredje lag här nu. Så att, ett tredje lag? Ja, alltså Torpes folket drar ihop sig och bildar ett tredje del kanske. Jag vet inte. Maxine, vad säger du om det? Ja, alltså det låter ju rimligt, men jag vet inte. Ja, nu fick ju jag något att tänka på. Det har jag inte tänkt så långt. Jag har ju tänkt att när vi kommer in här så är vi varandras största rivaler liksom. Så att jag hade ju helst hoppat på att inte alla torpor hade kommit in, men nu, jag vet inte, får man kanske tänka om. Och Desiree, vad tänker du om det Per säger? Nej, det vet inte jag riktigt om jag tror. Det ska vara att Cornelia och Levin och hitta varandra, lite kärlekspar där borta. Det tror jag kan ha hänt mest. Jaha, det tror jag kan ha hänt. Ja, det tror jag, det har jag trott. Alltså. De har pratat om det. Levin. Tim och Fredrik, vad säger ni? Alltså, nu fick jag bara en bild av att Ronja har sovit i hönshus. och att det har varit låsta dörrar. Men ja, jag ska inte fokusera mer på det. Va? Nej, men vad ska jag säga? Alltså, Ronja har sovit i hönshuset. Ja, och dörrarna har varit låsta.
Ja, men vadå, men han, själv, då, eller vadå? Han såg ju Bajamaja. Han menar att hon har varit henne själv och... Ja, han menar att hon har skapat något lag med hönsen då. Ja, exakt. Han skojar. Ja, det var kul. Vi har ju kommit från torpet och... Ja, det här har inget med det vi pratat om att göra. Men jag tror att Levin fortfarande är lite darrig från att vi var där. Och han blev ju av med två amuletter när vi var där. Så det ska bli intressant att se om han har liksom nerverna på plats nu. Eller ja, hur han ligger till liksom med inställningen och självförtroende och sådana saker. Ett gemensamt beslut som ni ska fatta. Det är ju att utse en andra kämpe som ska möta Levin på tinget. Just det. Det lever jag, just det. Hur har resonemangen gått där, Jennifer? Det bara var en. Det är Per. Okej. Okay. Per är andra kämpe. Mm. Du ska upp på ytterligare ting. Ja. Du tröttnar inte på tinget. Jag ska försöka ta någon rekord, antar jag. Det här tinget är ofarligt. Det är liksom, det är bara win-win-situation. Så. Men ni kan avgöra mycket. Det är klart det kan, det är därför jag är där. Tim, vad tänker du? Per har ju tre vinster och Levin har sex förluster nu bakom sig. Så Per har vi övertygat psykiskt där. Och han är stark, Per. Det är väl Levin med, men jag tror Per tar det här. Förutsättningarna som gäller på det här tinget, Per, det är ju att vinner du, får du alla fördelar som Levin har tack vare sina amuletter. Och det vill säga att du är fredad från att bli vald till första kämpe och andra kämpe. Dessutom så får du också utse nästa veckas storbonde. Förlorar du så är det ju du som är första kämpe nästa vecka. Och Levin får behålla sina fördelar. Det var mycket på samma gång där. Och det är ni alla med på? Så det är ingen som åker då? Jag känner bara alltså... Per, gå och kör över honom, känner jag. Alltså, ut med honom, med huvudet före. Det är ett kärlekspar. Ja, det är liksom, det är viktigt för hela gruppen. Nej, men de menar den andra Cornelia, eller? Att de kan ha skapat ett kärlekspar, eller? Ja, men nej, Levin för Levin var ju så jävla sugen på Levin den andra. Levin och Cornelia, ja, de har ju varit på torpet och de... Nej, han var ju sugen på henne. Jag trodde de menade hon Cornelia. Nej. Levin ja, den andra och... Cornelia. Ja, men då så, då fattar jag. Ja, men hon har inte varit intresserad av honom. Det är ju han som har sagt det. Ja, men exakt, då är jag med. Det är väl det de menar då. Känner jag. Ja. Jo, att så här, känn pressen från oss och känn kanske för en gångs skull också. Det är kontrollant, tänker jag på. Med kepsen, ja. Vi som vill ha ut Levin, klappa nu. Jag tror att det här kan vara första gången i Farmens historia som alla håller på en kämpe. Och Per, du vet vad som gäller? Jag tror inte någon håller på Levin. Det blir en spännande match. Jag hejar verkligen på Per. Stegrenen är husförhör. Och min favorit, som jag alltid drar, grödor. Han hatar det. Säcken. Andra grenen är kylan. Det blir kylan igen. Kylsäcken, husförhör och grödor. Och jag vill... Kul att bli kylan igen. I morgon på tinget, vad du beslutar dig för att köra för gren. Det hade man väl kört om man har kört den innan och vann på det, eller? Du är fortfarande farmare, så du ska få spendera natten med det här gänget. Jaha. Vi ses på tinget, hörni. Tack så mycket. Hej då. Det blir kul att se. Spännande. Tänk om han vinner idag. Det är spännande. Då är han liksom immun hela nästa vecka också. Ja, men det är så stött. Det här är första gången alla hejar på en och samma. I ett ting. Jag vet, det är så viktigt att Per vinner den här matchen. Ja. Det är jätteviktigt. Men samtidigt tycker jag att det är lite skumt att Tim och Fältan och Jennifer är så nöjda med beslutet att det är... Tror inte du att det är för att de känner att de också vill möta Per också? Så att de skiter i om han blir första kämpe? Kan vara sant. För att de känner samma sak mot honom. Men Jennifer har ingen behov av att möta Per, tänker jag. Nej, men hon kanske är sådana här grabbar. Ja. Alltså, du vet. Ja. Men också vilken jävla grej att Levin inte får träffa alla innan. Han har ju inte träffat Per. Nej. Det är ju Per och Jennifer som han inte har träffat. Ja. Jag tror han skiter knäck ikväll. Men gud. Men man vet inte, då taggar han till. Ja. Nu är det ingen kaffe där. Det roliga är ju att du inte ens träffar människan du ska träffa. Nej. Det roliga. Alltså, jag hade respekt för honom. Lite svajigt humöret nu. Alltså, förra gången jag såg honom på tv så tyckte jag att han var jävligt bra.
Så det är lite korkat att gå upp mot honom nu. Ja, just det. Han har varit minna, ja. Det kommer ju du klara ändå. Nej, men jag tyckte han var en allround kille som liksom skötte sig bra, var rak och ärlig, och sen åkte han ut vecka 4 och det var ju, jag trodde han skulle vinna, så att, nej, jag har all respekt för honom. Det är liksom, det ska bli kul att tela mot honom, får se. Att den sista torpen kommer in känns ju jäkligt skönt. Inte att han kommer in, utan att det inte finns några fler som gömmer sig där ute. Vi är rätt så trötta på att folk ska komma, så nu kan vi se alla fiender i ögonen och vi kan plocka ut dem en efter en. Ja, nu får du upp på TikTok, den här porriga killen som står och kliver och står och porrar sig. Det är Per. Som i laget gillar slå ut Djurgården och Gnaget. Ja, idag är det ting. Klart att det är alltid lite speciell känsla. Men det är ju Perre som förmodligen hjärtat bultar lite extra på idag. Och det är han som ska upp och göra grejen. Så att, ja, vi får se hur det går. Det blir spännande. Hur känns det att få tillbaka hit Levi nu då, Maxi? Nej, men det känns både dåligt och bra. Alltså jag tänker, han är ett stort hot. Vi vill ju ha ut honom. Mm. Och jag vill inte att det kommer fler personer hit. Så det känns skit. Sen är han en jäkligt... Ja, men han är rolig, det är han ju, och skön så. Men spelmässigt, absolut inte. Jag tror ni har vinner mot Per. Nej. Nej, jag tror Per tar det alltså. Eftersom Per tog Kilen som ett alternativ, så är jag 100 på att han kommer ta det. Ja. Eller 100 är ju svårt att vara, men jag är 95 då, 99. Ja. Och den har han ändå kört en gång innan. Han vet exakt vad fan han ska göra. Ja, jag har jävligt svårt att tro att Levin lyckas ta den här. Mm. Mm. Det blir vad det blir, men jag tror att Perre vinner. Det tror jag också, garanterat. Det blir lite så här konstigt idag då. Men idag får jag faktiskt ta och hålla på Perre. Såklart att det är smartare för min del och för... Men jag har svårt att fatta varför de tycker att han är ett sånt fruktansvärt stort hot när han har förlorat de senaste 6 tävlingarna. Det är konstigt, ja. Men de har ju hypat han som fan i början av säsongen. Mm. Ja, exakt. Mm. Han har alltid varit en gud för alla liksom. Exakt, men de säger att han har inte en chans mot någon. Det är dubbel. Det går inte riktigt ihop. Del att han går och vinner, Levin blir första kämpe, och då är det väldigt svårt att se Levin välja någon av oss från pakten. Så att ja, vi får hålla lite på Per idag. Jag tror mycket väl att alla faktiskt just nu hejar på Per i det här tinget. Alla vill att Levin ska åka härifrån. Sen blir det ju körigt, för att Levin kommer ju in till huset samma dag och blir första kämpe nästa vecka. Så jag vet inte fasen hur det här kommer bli. Oavsett då. Levin, men det absolut viktigaste är att få Levin att krympa mentalt genom att han inte vinner fler tävlingar. Och jag tror att vi alla drar fördel av att Levin blir mer nedbruten mentalt just nu. Hej gänget, välkomna hit. Ronja och Cornelia, det blev en ganska så kort vända för er på torpet. Hur var det att vara där, Cornelia? Jättebra, alltså, vi har haft det så himla bra. Tyst och lugnt, och vi har bakat sockerkaka varje dag. Och Ronja, hur skulle du recensera din tid på torpet? Ja, den har varit grym. Såklart var man lite rädd innan man åkte dit. Man har ju hört lite blandade historier från de som varit där tidigare. Men det har varit helt fantastiskt. Och hade jag fått göra det igen med samma människor så hade jag gjort det. Det har varit underbart. Oj! Under sommaren så har ju 3 stycken revanschugna tidigare farmare tävlat på torpet. Maxine, du var den första att ta dig tillbaka in hit på farmen, följt av Cornelia. Levin är den sista att ta sig hit, och det betyder också att han kommer få en lite tuffare start. Han kommer att behöva tävla om sina fördelar. Jag tror alla är överens om att det är en spännande kamp som väntar. Men innan vi drar igång den så ska vi först välkomna in Levin till tinget. Mm. Kul att få en liten bild av honom. Mm. Tjena. Tjena. Ja, Levin. Välkommen in på tinggolvet. Hur är det att stå här? Nej, men det är spänt. Men jag har ju varit här förut, så det känns skitkul att vara tillbaka. För 2 år sedan eller? Så stod Borås, eller? Och då åkte du ut mot Arlind i en kunskapstävling. Lite högre upp skulle jag säga. Det tror jag inte du glömmer det första taget. Nej. Vi har en vinnare, det är Arlind. Stort grattis till dig, Levin. Hur besviken är du? Jag är inte besviken på Arre. Jag är besviken på mig själv, att jag har gått på hans lögner. Och trott att han var en ärlig kille som står för heder. Men det gör han inte, så jag är mest besviken på mig själv. Hur revanschugen är du?
Jag är sjukt vansugen. Och hur ser du på det som komma skall idag? Nej, men jag är taggad. Jag förstår att de har valt ut en tuff motståndare till mig, så jag är så beredd jag kan vara. Då så. Då välkomnar vi in din motståndare för dagen, nämligen Per. Här kommer storbonden! Tjena. Tjena. Per. Trevligt. Trevligt. Ja, välkommen in på tinggolvet på nytt. Per, det är fjärde gången för dig. Ja. Du börjar bli bekant, Mark. Ja, jag börjar slita ut golv här. Hur är känslan idag? Det känns bra. Laddad. Det är ju så att i dagens ting så är det ingen av er som riskerar hemfärd, men det är en hel del annat som står på spel. Vinnaren kommer att få de fördelar som Levins amulettinnehav ger. Och det vill säga att man är fredad i både första och andra kämpevalet nästa vecka. Dessutom så kommer vinnaren att utse nästa veckas storbonde. Förloraren blir per automatik nästa veckas första kämpe. Och Per, som andra kämpe, är det du som ska avgöra vilken grej... Vet du vad, Kalle? Fan vad gott att äta någonting som vi ändå tycker är gott. Alltså, visst är du lite förbannad på ja, det? Ja, men du tyckte i det ändå. Jo, men jag är fan hungrig. Alltså, vet du vad? Det smakar korv och strågan. Ja, det ser ut som det. Det smakar det. Det var ju liksom, jag vet inte fan om det har det. Det är inget bra indiskt hak om det smakar korv och strågan ofta har beställt. Det var noll krydda i. Har man ätit innan och känner att man är hungrig så hade jag blivit vansinnig just nu. Men jag är också hungrig så jag kommer liksom inte dela med mig om någonting. Men man kan ju alltid ta en chokladboll i kylskåpet. Finns det? Nej. Ja, jag har ju tyckt att kunskap är inte mitt starkaste kort, utan jag vill köra något fysiskt. Och säcken känns bara tråkig och tradig, så att jag kör kilen en gång till. Kilen? Det är klart du ska. Levin, vad tänker du om det? Jag har hört att han har tävlat i den innan. Det har inte jag gjort, så det är lite försprång såklart. Mm. Men det blir kul, jag laddar. Och Per? Det är ju så att... Det här är första gången jag är på Per. ...av en amulett, din enda amulett. Och du respekt om Per. Det är det, det är det. ...för att få en fördel idag på tinget. Och den fördelen, när det handlar om kilen, det är att du får 10 sekunders försprång. Hur vill du göra? Jag vill inte använda amulett. Den är min. Då så. Det är lite lökig alltså. Jo, men tönt, va? Den är min. Ja, den ska sitta. Nej, men ja, han vet att han kommer vinna ändå. Så. Ja, men det är ändå... Det är som att han är med i en jävla actionfilm. Dock, gör han inte det nu så är det ju... Eller såhär, ja. Det är ju synd om han då. Ja, men det känns lite Per när han har gått in där. Han kör lite Gladiator. Ja, det gör han. Ja, men jag hejar på Per. Jag hoppas han vinner. Ja, det gör jag med. Det gör jag med. Bara, jag vet inte. Men han måste ju inte säga att den är min. Nej, exakt så. Det är fan inte den här Johan Falk. Jag tror han kollar mycket fantasy. Ja, exakt. Han älskar anime. Han känns som, alltså... Anime? Nej. Hentai. Den är min. Han älskar hentai. Jag tror han älskar bandit rock och fantasy. Och orcher och sånt. Mm. Ja, exakt. Mm. Den aura, ja. Mm. Vin och Per gör er redo för kamp. Klara. Färdiga. Kör! Lugn och metodiskt, vet du. Är Perre grym på det här igen? Jo, men det är ju. Kom igen nu, grabbar. Ja, men det är mer jämnt än förra gången. Första kilen som jag slog i, den hamnade lite snett. Så att jag tog en annan kilo och började slå på den. Och då märkte jag att det inte samma spricka riktigt. Det kändes inte som att de satt där jag hade velat haft dem. Men det är ju bara att slå så hårt som möjligt och ta nya kilar hela tiden tills den spricker. Jo, men där har han ju. Nu ser man ju. Mycket, mycket svårare än vad jag trodde den här tävlingen. Jag drar ju liksom i kilarna så att de typ åker ut på andra sidan. Så jag... Nej, jag bara matar på allt jag kan.
Per har ju detta. Där, kolla nu. Men det är inte solklart. Kolla, Per är mycket lugnare. Nej, men kolla här. Åh! Oh. Kolla, ska jag slå sönder nu som jag gjorde sist när jag slog sönder hela? Ja, så. Färdigt. Och där har vi en vinnare! Återigen på tinggolvet! Fan, man har förlorat Levin alltså. Grattis! Ja, när Per springer fram och tar ringen, då känner jag helvetes jävla fan. Men... Ja, han är hundförare. Per! Fan, vad häftigt. Stort grattis! Tack. Ännu en vinst. Ja. Hur känns det? Åh, andfått. Ja, det är nog bra träning. Känslan när man vinner, den är ju fantastisk. Och det var riktigt skönt. Det var rock'n'roll helt enkelt. Och Per? Bandit? Jag hörde musiken då. Ja. Ja, då har du fan 1-2-1. Får se om man gillar Orcher också. Du kommer få de fördelar som Levin... Rock'n'roll. Så säger jag nu. Jag slaktar honom som Orcher. Säger han ja, det? Jag... Fy fan. Det är precis som när Orcher bara stormar in. Ja, okej. Okay. Kan man sätta på Bandit Rock här? Ja. Från både första och andra kämpevalet. Du får dessutom utse nästa veckas storbonde. Men det får du ta dig en natt och fundera på. Det vill jag veta imorgon. Och Levin, den här förlusten, det betyder att du är första kämpe nästa vecka. Ja. Men då så är det ju du som väljer motstånd. Då kan ni andra komma ner och göra de här... Tar han Per då? Och gå tillbaka till gården. Nej, det gör han inte. Nej, för fan. Nej, det gör han inte. I grödor kanske. Jävlar. Jag är jättedålig förlorare, men jag har förlorat så jävla många gånger den här sommaren så nu bara... Ja, men jag tänker att han kanske är en sån person som är så här, men jag vill ha revansch. Ja, exakt. Mm. Vet inte. Är han smart så gör han inte det. Men... Tjena. Tackar. Det blir ett problem nästa vecka. Helvete Per alltså. Jag får stå på tinget igen, men just nu så skiter jag i det. Ja, jag tänkte på ditt hjärta när du såg så. Själva vinsten idag var ju superviktig för mig och min lilla grupp. Jag får välja storbonde, jag är immun hela nästa vecka. Ja, det kommer säkert många tvister den här veckan och vi tror att vi kommer tjäna stort på att ha storbondeskapet i våran lilla grupp. Han är duktig. Shit, vad svårt det var. Det är inte egentligen bara det. Det är rätt så skönt att slå en 30-åring och en 20-åring i en fysisk gren. Det gör mig varm i hjärtat. Fast det handlar inte bara om våra fysik. Vi är ju för fan snickare. Utan vi har erfarenhet och vi vet hur man gör vissa saker. Det finns vissa av oss 60-åringar som fortfarande kan. En 60-åring? Jävlar. 56 tror jag det stod förut. Ska vi ta en skål för en bra match? Det var jävligt. Bror, du kan vara asbra form men inte kunna klyva en... Exakt, det har ingenting med din fysiska form att göra. Nej, det är teknik bara. Ja, exakt. Jävligt spännande att se. Jävligt spännande att se. Bra tryck i nävarna från båda. Tack. Det var kul att se. Perra, tog du längre tid eller inte snabbare än sist? Fortare sist. Snabbare än sist. Ja. Ganska mycket snabbare. Det gjorde det. Jag har ju gott öga till Levin. Jag tyckte han var skitbra förra säsongen eller förra när han var med. Han verkar vara en reko kille. Men det är många som smider planer emot honom. Så att jag ska nog försöka ta ett snack med honom. Att han kanske fundera på vad han håller på med. För han är på väg att göra samma misstag som han gjorde förra säsongen. Jag har en fråga till dig. En fråga. Mm. Vet du vad du kommer ha för fråga? Nej. Hur gick det med Cornelia? Det är min skola. Den har jag funderat på ända sedan jag åkte därifrån. Vi har ju bara lärt känna varandra på torpet nu så det har väl inte gått någonting. Tycker du det har gått? Vi ska inte gifta oss än, va? Nej, inte än. Nej. Inte än. Har vi kanske snart? Vi har någon vecka. Ja, just det. Vi avvaktar lite. Det var innan jag åkte. Då kanske blir ett kärlekspar. Passar varandra lite. Hon är kille. Ja, Levin då? Är han, vad tror ni? Tror ni kan föröva honom på vår sida, eller? Jag tror typ det. Han har ändå varit väldigt trevlig. Men det känns som att han litar på Maxine. Ja, jättemycket. Ja. Jag litar inte på någon av dem där, ja. Nej, vi ska inte lita på dem. Vi ska bara öva dem på vår sida. Ja, vi behöver dem på vår sida nu. Ja. Är det någon? Jag tror typ Cornelia och Levin kanske. Ja, på Maxine är lika tajt med henne på fortfarande, va?
Ja, jag tror det. Jag tycker det har varit så. Det känns så. Men jävla gäng det. Det har ju varit mycket bättre den här veckan. Så nu är det liksom... Mamma, pappa, barn. Det är konstigt. Ja. Nu får ju du i alla fall bestämma storbonde. Ja. Men nu är det ju vi fyra och Magnus kvar på våran sida liksom. Ja. Nu är vi bara fem. Ja. Men jag tycker det blir jättebra med fem. Och sen så försöker vi värva... Levin. Till våran pakt. Pakt. Eller? Ja. Är vi en pakt? Är vi en pakt nu? Är vi en pakt? Vi är en pakt. När Ronja och Cornelia kom tillbaka från torpet så kände vi oss att vara mogna att ta det beslutet att nu kör vi fyra en pakt. Och vi känner att vi har lite övertag den här veckan och det är dags att nu sätta planen i verket att verkligen få ut den andra sidan. Mm, det är kul när de sätter dem mot väggen lite. Mm. Men fan, nu har ni en pakt, vet du vad de säger. Mysigt. Den jävla sumpen. Det var så en jävla sjuk känsla att gå ner på grusvägen. Alltså jag ser storbondestugan, samma jävla staket runt hästhagen som fortfarande håller på att rasa och är liksom lappat och lagat. Grinden in till gården. Alltså det är jättekonstig känsla. Jag går liksom bara och tittar runt. Så här, fan, jag har varit här innan och... Nej, det kommer ta någon dag och smälta det här tror jag, ta in allting. Men det var jätteroligt. Det känns som att komma hem igen på ett sätt. Där sov vi Perre. Jag tycker lite synd om honom. Där sov vi grabbarna. Och där sov vi... Varför är alla så hårda mot honom? Han verkar vara jättetrevlig kille. Nej, alla ser han som största hotet. Men det är det som är konstigt, för han har ju förlorat allting. Ja, jag menar det, och han vill ju bara vara med och... Ja, men jag tror att alla ser honom som... han är nog en jävla tävling. Det är ingen som har varit taskig mot honom. Nej, han verkar ju vara väldigt snäll. De har ju sagt att de vill knäcka honom, liksom. Ja, men det är ju för att de vill få ut honom. Han inte ska vinna. Mm. Men de säger nog, hon har ju sagt att han är svingod och rolig, men han är för farlig här. Mm. Kan du fatta vad jag menar nu? Alltså, om man kollar på Levin då. Tänker ni så här, ja, men det här är en kille jag hade kunnat gå ut och ta en bärs med. Ja, jag tänkte direkt när du sa det. Men han är ju lik någon av dina polare. Han är jättelik en kille som heter Johnny som jag jobbade med när jag var elektriker. Alltså otroligt lik. Ja, knullig Johnny, ja. Ja, alltså jättelik honom. Ja. Men känner du direkt så? Jag skulle kunna gå och dricka bärs med Levin. Ja, men se mig. Det kan bedöma på 10 sekunder ibland. Så här, bara, ja, men, ja, men så här då. Skulle du kunna tänka dig att ta en alkoholfri öl med Levin? Eller är det bara ölen du vill åt? Ja, det är bara... Ja, det är bara, intressant. Mm. En kaffe, du och Levin. Ja. En kaffe? Ja. Varför då? Ja, men för är det alkoholen du vill åt eller inte? Nej, men alltid alkohol. Så du kan inte ta en kaffe med Levin? Nej, men jag har ju problem. Mm. Har du lagt rom i den? Ja. Romkola? Yes. Ingen kaffe? En liten kaffe. Senare. Mm. Där ligger du och sådär. Mm-hmm. Och där är tomt där. Jaha, vad mysigt då. Mm. Får jag sova hem till dig då? Med mig? Jag vill inte sova en överslag. Nej, jag har redan sagt nej till Tim. Ja, men sluta, vi känner bara. Nej, nej. Vart ska jag sova då? Du får sova här eller där. Nej, jo. Jag vill inte sova en överslag. Nej, men sluta. Ska jag sova in hos de andra då, kanske? Vilken tuff gren då, den som har nu idag. Tuff gren, ja. Eller kylen. Jag har inte sett. Nu blir det en närbild på det jävla rövhålet igen. Ja. Det är mycket att tänka på. Ja, fy fan. Vet jag kan inte sluta titta på det. Nej, ni gjorde det. Ja, men fy fan. Ja. Det där han skulle ta det där ett tag. Kolla, jag klarar inte av det. Det är sant, TV4, kolla. Även här på gården. Men ser du, loggan är i rövhålet. Vi tillhör samma slags arbetare. Alltså, vi gillar att jobba. Och så länge man har uppdrag och man kan jobba ihop så kommer man ha naturliga tillfällen att snacka med honom. Men jag tror att han... Alltså, han är otroligt lik. På så sätt. Alltså, jag tycker han påminner så mycket om Martin. Alltså, i sitt sätt. Alltså, han lever in. Skapade jävligt tajta relationer förra gången han var med. Och han blev superbränd av en pakt. Så han kommer nog vakta sig ganska ordentligt. Men det var kul ändå att det var en riktig så här, alltså kraftmätt tävling. Bra, det är ju det som är kul att titta så på. Så kan man höra istället. Tänkte du också på det? Nej, jag tänkte ju fan vad det skulle ta. Men Levin var med oss på torpet och vi har sett det hela tiden som att Levin är våran bilring runt våran kärna. Så att om vi ska välja någon att spela med som vi faktiskt också vet vill ha med oss
hela vägen så är det ju... Ja, idag är det storbondeval. Ja, men det är storbondeval först. Är det någon av er två som vill verka spekulationerna gå, eller? Ja, bra kamera inte. Du är taggad att se. Jaså, det går så. Skickar den så. Jag vet inte redan viruset i början, men jag känner ju att det, jag har ju en bock kvar som jag vill bocka av. Och det är jag blir storbonde, så att... Ja, det blir väl någon av er två och Cornelia, eller? Och Magnus, just det. Att vakna upp på farmen första dagen, det är så lite konstig känsla. Det är som att jag har kommit hem igen samtidigt som jag känner mig lite som ny i klassen. Men det är en väldigt, väldigt härlig känsla. Just nu den här veckan så är jag första kämpe, så det är jag som kommer välja andra kämpe. Och därför känner jag att jag behöver inte välja sida eller välja pakt. För jag är här för min skull och jag kommer ta den som jag tror jag har störst chanser emot. Det fattar väl allihopa att jag tyr mig mest till Maxine, Cornelia, Tim och Freddan. Så det är de jag vill hänga med och de jag kommer hänga med. Men välja någon pakt, det kommer jag inte göra än i alla fall. Bra skägg på honom. Fan vad kyligt. Svanne? Nej, men man kan ju höra han säga det. Mm. Han måste vara från Borås. Du borde kolla upp det. Ja. Jag tror att... Fan, lite högre upp tror jag. Hallå i värmen. Hallå, hallå. God morgon. God morgon. Hur är läget? Ja, lite blött. Ja, det är lite blött. Jag tänkte vi kan samlas här. Japp. Inför storbondevalet som jag ska göra nu har jag ju valt mellan två personer i min krets. Jag kan ju välja mig själv, men det vore ju superidiotiskt eftersom jag redan är immun den här veckan. Så vill jag ju välja någon i min pakt som det blir också Ronja. Blir immun den här veckan. Ja, fint att få sitta vid det här bordet. Och nu är jag så otroligt nyfiken på, Levin, hur har upplevelsen varit när du har spenderat en natt med det här gänget? Jättekul, men väldigt, väldigt ovant. Det är så mycket folk överallt och ljud och... Uh-huh. Jag känner ju de flesta förutom Jennifer och Perra. Vi har inte hunnit prata jättemycket än, men ändå lite grann börjat lära känna varandra. Uh-huh. Så det blir nog bra, hoppas jag. Jag vill bara säga det att han är... Det är ett mellanting. Och jag tänker, jag borde ha ganska bra koll på det här. Men det är liksom Borås-hållet, fast ändå en... Ulricehamn! Närma sig mot det här vad vi kallar... Karlstad. Jag menar ju Slätta, lite mer åt Slätta fast något mellanting. Kan åt Ulricehamnshållet, ja. Mm. Slätta, det är ju var det, alltså Skara, Linköping. Ja, exakt. Linköping, det är ju, nej för helvete, han har ingen sån del. Nej, men, någonstans mellan där. När han säger kul, då är det antyder att han är lite åt det hållet. Jag tror att han är mer åt Värmlandshållet. Ska jag söka? Mm. Måste Levis. Jag får upp direkt Örby. Ja, Örby, det är Ulricehamn. Är det det? Ja. Jävlar. Ja, så det är jag. Så. Fan, kummar det. Vin, eftersom du förlorade så betyder ju du att du per automatik är första kämpen den här veckan. Och alla dina fördelar har ju då gått till Per. Ulricehamn. Nej, förlåt, det är ju för fan Kinna. Örby. Det är ju fan söder om Borås. Ja. Oh, och då är det ju mer mot Halland, ja. Mm. Han kanske bara bor där nu. Han kanske inte är född där. Lät som att han var lite högre upp. Nej, det blir exakt. Vet du vad det står här? Ska jag kolla? Man blir ju nyfiken. Du följde den jävla... Skit om man kollar det här. Eller att man kan se det. Mm. Det är fruktansvärt. Nej. Nej, någonstans ner. Örby. Mm. Vi vet var du bor! Fattar du? Är du jävla fan? Kämpeval. Och dessutom så ska du utse den här veckans storbonde. Så jag är otroligt nyfiken, Per, på hur du har tänkt. Jag har ju tänkt att jag vill ju ge storbondeskapet till någon som jag tycker är en riktig farmare och kan sköta gården som man ska. Man vet, känner ju de här nu, så att man vet ju vilka som är duktiga och vilka som inte är så duktiga. Man måste inte säga det. Nu får du... Alltså, men det är klart att han får göra det, men jag menar för hans skull. Ja. Jag bryr mig inte att han säger det, det är bara kul. Men hans egna skull, så hade jag varit han hade inte jag sagt Nej. Det, även om jag hade tyckt om de andra. Mm. Ja, men det räcker med att säga, det finns några som är väldigt duktiga som jag tycker ja, förtjänar. Ja, men för han har ändå varit nära på att folk har varit så här, fan vi hejar på han nu. Och så nu direkt så bara, pang, så ska man slänga en sån känga. Men de har ju varit på han ganska bra liksom. Exakt. Ja, men just därför kanske, så ska ni inte säga det. Ja, exakt, lite mer så som Cornelia. Mm. Vem blir storbonde den här veckan? Men han kan inte låta bli. Eller hon. Ronja blir det.
Ja, min storbonde för den här veckan, det är Dessa. Ja, i blått, ja. Ja, exakt. Mm. Hon sa ju att hon inte hade varit, eller? Storbonde. Du, hon ville pricka av den. Du ska få den här, ni får gärna skicka den vidare. Fick du den tredje amuletten? Ja. Hur känns det? Nej, men alltså, jag känner mig hedrad, det kan jag väl säga. Och jag är jätteglad för att jag fick bli storbonde. Och Dessan, som storbonde den här veckan, så kommer du ju inte utse någon första kämpe. Men du ska utse något annat. Anade det. Du anade det? Anade att det var något annat. Du ska utse någon som ska till torpet, som därmed får en säker vecka och möjligheten att vinna amuletter. Och det ska du göra här och nu. Men mot vem? Det är ingen i torpet längre. Eller? Jo, eller va? Det är någon ny jävel. Det är väl någon från förra säsongen eller någonting? Ja, det kanske. Någon men det vara. Känns ju skumt. Man vet ju inte ifall någon är där. Ska du dit och tävla själv? Tänk mot typ att vara då och säga Magic Mike där. Tjena, tjena allihop. Då kommer jag ta någon som inte har amuletter. En som står mig också, en jättenära. Magnus, det är torpet som väntar. På nytt, hur känns det? Jag kommer välja en som står mig väldigt nära. Och så bara, shit man. Nej men det var ju någon som står mig nära. Han sa ju tomen. Så. Prosit. Det? Ja, alltså det känns ju som att det kommer vara jävligt tomt. Du är ledsen, jag tänkte ta med dig också. Du har ju ingen amulett så men, du snäll. Nej men det kan ju vara nice. Jag har ju inga amuletter så att... Det kanske är läge att försöka få ihop någon nu då. Men det kommer ju behöva finnas så glad. Någon att fightas mot. Nej, men han sa ju det. Det kommer vara tomt. Han sa, det är ingen där. Jag håller på att spela. Nej, men han kommer vara själv en vecka där. Eller? Jag förstår att jag inte kommer vara där själv. Nej, du ska inte vara där själv. Jag vill att du väljer någon här och nu som också står till torpet. Som Cornelia. Du har möjlighet att vinna. Nej, det gick Mike. Kine, kine. Som också kommer vara säker den här veckan. Vem väljer du? Ja, jag tänker så här då. Det är du din lilla horunge! Som jag trivs med väldigt, väldigt bra med. Som har samma rutiner som jag. Jag tänker ta Cornelia. Sa ju det! Här går du karaktär i. Samma rutiner. Du ska också här och nu välja en person som du... Plot twist. Cornelia väljer den. Okej. Okay. Så Per, nu ska du välja. Så de väljer till slut. Ja, men allihopa. Till slut är det bara en kvar i huset. Vad fan? Kolla, Cornelia är jätteglad. Ja, men det blir ju de tre då. Cornelia kommer ju välja henne. Du vill ta med dig till torpet. Ja. Som också kommer då sitta säker och som du också kan vinna amuletter av. Det blir ju både taktiskt och personligt. Och min person blir Ronja. Okej, Ronja. Ronja. Det är bara att åka tillbaka till torpet. Så jag är så nöjd. Jag älskade torpet. Så det ska bli skönt att åka tillbaka. Ja. Och med Cornelia. Fantastiskt. Okej. Maxim, vad tänker du? Hon har en tand kvar. Vi fick baka så kul. Man har bara en kvar. Hon har sett ut så 10 gånger nu. Eller så? Vad fan är det som händer? Men jag hade velat sett torpet, bara se hur det ser ut. Är det liksom en funkisvilla, de bor med massa sockerkakor, eller är det fortfarande så? Nej, det är ett torp liksom. Ja, men där de måste jobba och arbeta och... Ja, det är grejer att göra där också. Men det är ingen som filmar, så de har ingen aning vad som händer. Nej, de här vet ju inte, men annars, jo, det sänds ju också varje vecka på TV4. Ja. Efter programmet. Tänker du om att den här trion ska vara på torpet? Ja, alltså det är väl lite trist att alla tre sitter säkra, kan jag väl känna. Folk ska ryka nu liksom. Och det är ganska många som sitter säkra en hel vecka. Så att nej, det här är ändå ett spel. Det får man inte glömma bort. Cornelia? Ska man börja lämna walkover för att man ska komma någonstans i den här tävlingen? Eller vad är tanken? Alltså, ja, är det är så jävla tramsigt. Vi är lika många kvar i spelet som vi var min första vecka på gården. Hade det inte varit mer rimligt att liksom låta folk gå upp i ting här och nu än att skicka folk säkra i flera veckor? Ja, men du vet inte vad som kommer hända. Nej, nej. Jag vet inte. Oj, de blir sura. För produktionen. Ja. Och jävla, hon bara, jag vet inte vad som ska hända. De menar, vi är så jävla, vi är så många kvar. Liksom. Det är så många kvar. De tycker det går för långsamt då säkert. Ja.
än att skicka folk säkra. Det håller jag med om i och för sig. Ja. Skicka fyra per säkra. De är väl lacka också för att de inte blir säkra kanske. Ja. Men som tittare kan ändå fatta vad de menar. Så här bara, nu försvinner de tillbaka en vecka till. Och så bara, ja. Då ser man dem om en vecka igen. Det är en ganska lång period. Det är inte det att i natt får ni sova där. Nej, och slippa... Men som sagt, det kommer ju komma en överraskning. Ja, det är klart, det är klart. Men jävlar, de blir griniga. Mm. Så är det. Alltså jag blir så... De gillar att tävla de två. Jag känner mig jävla förbannad på det här skitspelet. Alltså, jag är ju en väldigt känslomänniska. Och när det kommer saker kastat till mig i den här situationen, så då öppnar jag munnen. Och det är bara... Men det är bra. Då tyglar jag inte hur jag känner. Jag är inte så diplomatisk när jag känner att det inte blir som jag vill. Ja. Per, vad tänker du om att det är den här trion som ska till torpet? Jag tycker det kunde inte vara bättre. Vi hade en liknande situation i vårt lag för några veckor sedan när vi var tvungna att skicka hem Anna. Så det känns som att det är tillbaka kakan nu. Det känns bra. Och dessan, vem vill du då ta med dig in i storbondestugan? Ja, jag tänkte ju ta med mig... mina två grabbar, Magnus och Perra. Så det blir Perra. Ja, då blir det sömn på en vecka. Supersugen. Inte sömn på en vecka, men att de ska... Ja, han snackar ju som... Ja, så, ja, jag tror du menar så. Här kommer jag knulla på och titta till mig, de här två grackarna. Och bara, varför då? Längdskidor, 7 dagar. Jag vill bara säga att jag vill inte göra något arbete där jag behöver använda ryggen, för det kommer jävla träningsverk, för jag kommer ligga. Jag kommer staka på utan helvete. Jag kommer staka på. Jag är klart behöver träna inför februari åk. Ni ska packa era saker här och nu och bege er till torpet. Så tack för nu. Tack. Hon kommer in till huset så här. De här jävla undarna. Torpet nu är säkrade en vecka. Det känns fruktansvärt. Jag hoppas på att det är max en person som kommer tillbaks. De andra två kan få åka hem. Så får vi sova en skön säng. En skön kudde. Ja, men det var så... Klippte bara fysiskt på. Per bara, lägg dig ner och håll käft. Per bara. Han ligger redan där. Under stugan. Nej, men alltså jag hade det som mål. Min lista och vara storbonde, och nu har jag gjort alla mina mål utan... Jävlar vad lätt du hade. Det känns riktigt roligt. Jag älskar dig morsan. Vinn nu för fan. Jag vill ha en... Vad är det här? Vinn nu för fan. Ja, min morsa i Linköping läser dig. Ja, vinn för fan. Berätta mer. Men, nej, en pool står det. Eller står det iPad? En pool? Ja, men han vill säkert ha båda. Vin nu för fan! Helvete vad bra. Nu är det Maria. Vi har ju två bröd till där inne. Jättegärna, det låter som vi får. Ja. Det kommer ta flera timmar innan ni är där säkert. Ska vi få en karret till? Ja, men de där får ni ju dela på lika. Det är samma sak som ni säger att vi inte ska ta sitt eller honom. Det är exakt samma sak. När ni ska dra, då ska ni ha massa bröd nu. Men alla som åker iväg, det tar ju sån tid, så de lär ju få mig bröd. Vad de har ätit? Och säger hon alltså. Det är du sa. Jävlar, det här är spännande. Kommer ändra någonting. Ja. Men fråga alla andra då, precis som ni säger igår, att man ska fråga hela gruppen. Helt plötsligt ska man inte fråga hela gruppen. Cornelia och Ronja vill ju ta med sig lite bröd till torpet. De vill även ta med sig honungen tillbaka. De frågar ingen om det här, utan de bara går åt och röjer åt sig brödet. Vilket jag känner är absolut inte fine. För de har sagt till oss... Alltså förlåt mig, men fan är du Maxine? Du har varit där i 3,5 dag. Och ska jag börja... ibland kan jag tycka hon ska ta alldeles för mycket plats när det kommer till de här. Det är för tidigt. Och de andra har varit där i 7 veckor. Ja, jag tror hon är kvar i att hon har varit med tidigare. Ja, ja. Det är lite som om man kollar på Paradise Hotel och sånt. Och det är All-Star-säsonger. Ja. Då tar ju de sån jävla plats, de personer som varit med innan. Men det hon säger nu tycker inte jag är något fel. Varför, bara för att hon är väldigt korta stund, ska inte de kunna äta upp. Man nej, ska dela nej, allting. Nej. Jo, jag stöder på det. Så. Ja! Nej, men om de bara utan att fråga och går och tar bröd. Nej. Och ska de sticka en vecka, det är ju konstigt. Det gör man inte. Om de andra, ja, men, sen vet man inte. Oss att vi får inte ta sylt igår kväll. Om det ska vara lika, ska det vara lika. Men ska det liksom behandlas olika?
Man kan inte ha olika regler för olika spelare här inne. Det finns ju människor allihop och jag tycker inte att det är fint gjort. Jag tog tjejerna nu, jag kunde inte vara tyst i köket. Vad sa du? Nej, jag blev trött bara. Helt plötsligt ska de äta upp brödet och allting. Och inte fråga någon annan, men helt plötsligt när vi ska vilja ha sylt ska vi gå runt och fråga alla. Det är inte fine. Jag har ju extremt svårt för Ronja och Cornelia. De är döda i mina ögon. De ska ut, så är det bara. Jag vill inte vara här och jag tycker inte de förtjänar att vara här överhuvudtaget. Jag känner att folk vart ju lite upprörda, men innerst inne så tror jag verkligen att de är glada för våran skull. De tre brödbitar i chatten. Jätteglada tror jag. De unnar oss det här. De unnar oss att sitta säkert och behöva välja någon av sina egna som ska åka ut. Jag tror att det var precis det de ville. Mr. Vincent! Big Dick Player! Ja. Välkommen Lasse! Hej! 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 Ja, känner du dig redo? Ja. Fast jag hoppas det går fort. För jag är inte så bra på att komma ihåg saker. Jag måste bajsa, ja. Oj då. Jag tänkte att det här kanske är lättare att komma ihåg än texten du skulle lära dig förra veckan. Det hoppas jag. Även om det är en hel del att hålla reda på, både vad det gäller uppdrag och mått och sådär. Så att... ja, man får inte ta med sig en assistent eller en dräng. Nej. Nej. Hopp, ska vi ta och knalla iväg med en gång då och kika? Ja, de är fan många kvar alltså. Det är väl inte många som åkte ut egentligen? Nej. Han som har stuckit på alla med. Jag tror det skulle passa oss bäst med en uppdrag som är inomhusuppdrag. Inte för stora uppdrag och bygga och grejer, utan mer små uppdrag tror jag. Mera. Hade det passat det bra? Jaha, ska vi bygga en brygga nu eller? Ja, faktiskt. Är det sant? Nästan. Jag vill att ni ska göra en bykplats här. En? Bykplats. Jaha. Är det en brygga? Ja, det vet du väl vad en byke är. Nej. Vad är det? Att byka. Aha. Det är samma sak som att tvätta. Aha. Så en tvättplats ska ni få göra här. Aha. 2x3 meter minst. 2x3 meter minst. Mm. Mm. Och den ska ju vara låg ut med vattnet så att du får en spång ut sen. Som ett par meter. Och, ja, men en halv meter bred så här i alla fall. Och sen ett par 3 meter. Ja, men så man kommer utanför vassen där. Aha. Kan den vara vajig eller ska den vara fast? Den måste ju vara fast. Jag skulle kunna gå ut och ta en hink vatten och vem som helst skulle kunna gå ut och ta en hink vatten och ta med sig in till tvättmaskin och slå på. Aha. Jag vet inte om hon skojar när hon frågar om spången kan vara ranglig. Det säger sig väl självt att det måste vara stadigt så man kan gå ut och hämta vatten på ett säkert sätt. 2x3 meter och så några meter ut. Ja. Och den ska sitta fast och inte vaja. Nej, men precis. Ja. Och sen 2 solstolar. Solstolar? Mm. 2 stycken. Har jag beskrivning på dem? Nej, det är ingen beskrivning. Men jag vill att det ska gå både att sitta i dem och ligga i dem. Så att ryggstöt måste ju vara justerbart. 2 solstolar? Mm. Mm. Eller är det inte så att man behöver ligga i dem? Jo, man ska kunna ligga i dem. Och med alla ben och allting? Ja, man ska, det ska ju vara en skön solstol som man kan lägga upp benen och luta bak så här. Aha. Som är som en solstäng. Ja, fast du ska kunna sitta. Men sluta. Alltså hon gör det jobbigare för sig. Ja. Om hon ställer in så här detaljer, annars är det ju en definitionsfråga. Om man säger solstol, punkt. Då är det ju alltså... Du kan välja om man vill kunna sitta och ha stöd i ryggen. Eller om man vill fika bak ryggstöd och lägga sig. Kanske... Men jag måste inte upp benen så. Nej. Alltså, du får lite fria händer på designen där. Ja. Men den ska vara bekväm och man ska kunna lägga sig i den. Jag kan väl tycka att hon krånglar till det lite väl mycket för sig. Allt jag ber om är ett par solstolar med en fällbar rygg. Men vad bra. Mm. Då kan vi ta och knalla uppåt. Mm. Mm. Ja, men det är ju roligt att gå runt med Vincent, men samtidigt så är det ju lite så här skräckinbjudande förtjusning att gå med honom. Liksom. Man är ju mest rädd att man ska glömma något. Och dessa stannar jag äter halvbra. Hon får ju vara lite seriös med Vincent här. Undrar om hon kommer ihåg det. Ja, titta, nu säger Vincent till henne. Sluta äta halvdagen, nu säger han. Hon kan inte fokusera. Hon stannar och äter halvdagen mitt i genomgången. Mm, ja. Jag är himla hungrig. Inte fått någon värld idag, ja. Gud, Vincent, nu får du vänta. Jag är himla sur. Varför står hon och äter med halvdagen? Varför jag? Jag vet inte.
Alltså, vad gör de? Kommer hon ta till? Ja. Hon har tagit 200. Ja, hon är. Sluta, nej, men det oroar mig. Dessan stannar upp för att så himla sugen på mellis. Älskar mellis. Jag är så hungrig. Jag är så hungrig nu, Vincent. Tänk om hon sa så. Och liksom han bara okej. Alltså, så kanske hon bara bromsar upp allting. Gör han på dåligt humör. Gör så att vi får massa extra uppdrag. Jag vet inte, men jag tycker lägg av och käka hallon nu, Dessan. Och fokusera på uppgiften. Du kan äta hallon och mellis sen. Ja. Det här lilla punchverandan är ju ett riktigt smycke på gården. Och jag tänkte att ni ska få göra den ännu finare. Mm-hmm. Så jag vill att ni ska måla det här golvet i schackrutor. Jag har med mig färg till det. Är det typ som kalanka då? Att det kommer liksom av sig själv? Precis. Mm. Och de vill jag ha en 25-23. Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Sjuka att hon kan kanske vara seriös när hon ställer en fråga. Nej, det var nog bara riktigt dåligt skämt alltså. Och han bara, ja precis. Ja, men han har inte tid med sådana dåliga skämt. Nej. 30 centimeter och sen lika stora sidor förstås. Den här veckans utmaning, det blir väl för dessan att komma ihåg ja, allting som jag ber om med mått och antal och sådär. Det behövs ju målas fasaden. Då. Ja, då är resten av uppdragen här då. Där har du grejerna till verandan, färgen och det här. Okej. Okay. Sen är lite matuppdrag är väl aldrig fel, va? Nej, det är alltid välkomna. Mm. Ni ska få göra riktiga småländska kroppkakor. Oh! Vad gott. 15 stycken vill jag att ni ska visa upp i alla fall. Jävlar vad gott, ja. Mm. Ett uppdrag till. Jaha. Och det är ett uppdrag som du inte får delegera. Du ska, precis som bönder i alla tider har gjort, så ska du föra lite bondedagbok. Ja. Minst en sida varje dag om gården här och hur det har gått under dagen och allting. Ja. Okej, okay, spå in i framtiden. Folk kommer störa sig på det, för hon kommer behöva sätta sig ner halvtimme, timme och skriva den här varje dag. Ja, exakt. Det kommer hjälpa till. Ja, det kommer folk störa sig på. Tror jag. Så det. Mm. Vad bra. Ja. Nej, men då så. Då lastar vi av det här så att ni får komma igång helt enkelt. Nej, mixar. Jag anar att Vincent skulle ha en massa mått. Och det var ju lite olika mått, men jag tror att jag kommer ihåg måtten. Så att, men jag är orolig att jag skulle säga, tänka fel på måtten. De är ju ändå ganska många kvar, så jag hoppas väl att de ska reda ut det här. Ja, det bör de göra. Vincent har varit här. Jag har ju fått 4 projekt. Största utmaningen, det kanske är de där stolarna eller att man ska få det stabilt den där gången ut när man ska hämta vatten. Så även schackrutorna tror jag, det är inte världens lättaste. Men Cornelia tog på sig det, så jag litar på henne så hon får göra det. Sen var det en till roligt uppdrag som var jätteroligt. Aha. Som ni kommer att tycka är roligt. Ja. I alla fall, som håller på trummar. Det är att vi ska göra en liten farmenlåt och sjunga. Alltså, tillsammans. Men nu sjunger vi tillsammans med en annan femma. Ja, det är roligt. Lite så här, farmen, farmen. Det är bättre än det andra. Ja, det är faktiskt. Och det är ju ni duktiga på. Ja, ska vi göra en liten dans också som vi får extra poäng för? Du kan gärna dansa. Och sen så hittar jag ju på ett eget uppdrag och göra en farmenlåt. Det blir inte populärt. Att hon hittar på ett eget uppdrag. Ja, hon gör om det. Ja, hon sa det. Att hitta på ett eget litet uppdrag. Det kommer de hata. För det blir lite... Det är inte så att de kommer till skitkul att stå och sjunga. Det sa de ju tydligt i det förra gången. Ja, exakt. Vincent kommer ju inte fatta något. Nej, alltså och så kommer de säga, men vadå? Varför har vi inte tid på att göra våra riktiga uppdrag istället för att hitta på ett låtsasuppdrag? Ja. Åh, det är så dumt. Så två pers ska sätta sig ner och komma på en låt istället för att göra... Nej. Ja. Nej. Jo, så, ja, det tror jag. För grabbarna håller på och trallar och rappar och grejer på dagar och kvällar. Så jag tänkte att det kan de få. Så att då kan de få göra en liten truddelutt. Men jag tänkte på det här med låten. Mm. Och då får man ju upp 100 melodier i huvudet samtidigt. Men det kan vara svårt att försöka hitta på en melodi och ska alla sätta den. Vi har lite kort om tid. Jag har det är ingen jävla bajen. Jo, men jo, det är majoriteten som bestämmer ting. Fortsätt att putsa svamparna där. Nej, men typ jag tänker i någonting i stil med så här: här kommer hjältarna från farmen. Där tänkte jag att man kan börja. Fredriks val och melodi kan vara den sämsta melodin jag hört. Jag blev riktigt besviken. Vi är farmarna.
Vi är farmarna. Jag bara säger det att när de får reda på att det här inte är ett riktigt uppdrag alltså. Hur man döljer på bästa sätt. Den var ju bra på riktigt. Ja. Okej, min del. Ja, lite mer otajmat. Nej, men där måste vi komma ihåg. Vi är farmarna. Men jag tycker om han ändå, så jag får väl gå med på det här. Han har ju hjälpt mig i massa saker och gått med på saker jag har bestämt. Så jag vet ju att han är AIK egentligen. Han låtsas vara Hammarby. Han har fått för sig något bara. Så han håller ju på AIK egentligen. Nej, det här är inte alls bra. Vadå? Jag stod och liksom så här rörde runt lite och så tänkte att det bubblar liksom av det, men jag tänkte inte mer på det. Nej, men den är helt död. Man brukar inte kunna blåsa gången, eller? Jo, man brukar kunna det. De här ligger längst in. Jag hade velat ha ut dem här. Jag gick upp lite tidigare och Maxine sitter där och försöker få igång en eld. Eller glömmer bort vad hon gör. Hon är lite snurrig ibland, så det var roligt. Du kan inte komma och hjälpa, tror jag, eller? Nej. Hon måste lära sig av sina misstag. Maxine är rolig att prata om. Man kan skratta åt henne, inte med henne. Maxine är jättesöt och snäll tjej. Jättegulligt. Kolla nu. Ja, vad snygg. Va? Ja. Ja. Men skjutsa på det så vill jag, för fan. Vad var det för uppdrag vi skulle börja med nu igen? Allt handdäcket och solstolarna. Men om jag och Perra bygger däcket så kan du vara Fredda i era solstolar. Det blir jag faktiskt måste dela ut. Jag tror inte vi kan göra två stolar själv. Nej, kan inte? Någon får vara med Perra och någon får vara med. Men jag sa ju att jag är med Perra och gör däcket och han och Fredda får göra solstolar. Nej, det blir jättekul. Vi måste dela upp igen. Du och Fredda känns inte så pålitliga tillsammans liksom. Och bygga ihop någonting, det känns lite kallhäktigt kanske. Kolla, du skattar faktiskt bara. Jag och Fredrik är inte lata, vi är bara lite med glidare livsnjuter. Dessan kommer bli vansinnig om ni inte har någon gröt för dig. Tror inte. Vad fan har hänt? Va? Vad fan har hänt? Har hon gått och blivit dyngrak? Jag var i helvete. Vad är det som hände? Alltså jag ställer samma fråga som henne, vad fan har hänt? Ja, men känns det inte som att sen hon fick uppdrag att bli storboende att hon blir... Ja. Hon känns konstant packad typ. Ja. Va? Jag brukar käka hallon och bara schack på julafton och du bara... Ja, det där påminner om grannkärringen i Nittorp på helt galen kunde klampa in så och bara säga nö! Morgon alltså, för fan. Men vad är det? Så här har hon inte varit på hela sången. Nej, jag vet inte. Skojar hon nu eller vad är det som har hänt? Vad fan har hänt? Du är helt instilla. Nej men! Har du inte märkt det? Vad har du hänt? Du kommer att stilla rövarna in i min skär. Är lite svajigt i humöret nu? Är gröten klar? Nej. Storbonden vill ha gröt? Ja. Jag håller på med Maxine. Det hände en liten grej här med elden. Men vi är på gång. Har ni tänt tält ens? Nej, men vill du ha lite mellis så länge? Jag har en brödbit här och kan få. Ja, men jag vill busa lite. Jag tycker det är lite roligt. Så det ska bli kul sen när de får reda på att det bara har varit prank med låten. Farmen-låten. Det har varit en mus här och gnag ser ut. Nej, men usch, verkligen. Du sa lite, så jag satte er på hönshuset. Ja, men jag ser fram. Jag ger dig busen så jag gav en uppdrag. Ni ska bygga ett helt nytt hus. Ja. Och ni är faktiskt fyra här på 200 kvadratmeter nu. Och du, igår busade jag också. Och du nackade i katten och hängde upp den i träden. Och då, vad fan är det som har hänt? Ja, vad är det som har hänt nu? Ja. Det är ett prank. Ja. Katten är död. Ditt bus. Ganska lätt lurad, så jag får väl lura dem några gånger till under den här tiden. Mm. Vilken tid tror de har? Ska vi köra då, vad vi ska göra idag? Vilka hade mjölkning? Jag och Tim. Ja. För jag och Fredde går ner efter mjölkningen till grabbarna där nere och så får de sätta oss i arbete, va? Ja. Men sen tänkte jag bara, den där altanen eller däcket. Mm. Den ska vara på land och så gå ut i vattenkanten. Ja. Ja, så den ska... Det ska inte flyta, utan det ska vara att man går... Ja. Mm. Det var det jag var osäker på igår. Men då, ja, på land och så framkant i vattnet. Mm. Men jag tycker dessa gör det bra. Hon ser utan Per, helt ärligt, så har de det svårt. Det är alltså konstigheter, men... Men det skulle ju långt ut. Hur fan ska den kunna vara på land? Den skulle ju ut förbi vassen. Den ska börja på land. Ska börja på land och sen ut. Ja, men den skulle inte vara på vatten, sa de nu. Eller inte flyta. Nej, den får ju ha benet till botten. Ja, ja. Flyta kan du inte göra bara för att det är trä. Så du behöver ju tunnel eller något. Och svimma nu. Det måste lägga dig helt klart.
jävla dårhus eller? Hon var pigg och kry som vanligt i matbordet och sen gick hon bara till köket och skulle diska av tallriken och så bara blev hon jätteyr. Hur känns det? Jo, det känns så fint. Prank går nu också? Nej, då. Vad nu? Vad fan händer? Och fy. Har du fått det innan när du varit här eller? Nej, alla också. Ja, men dessan ställde sig upp liksom från bordet och skulle diska sin tallrik. Och sen så bara hör jag så att hon bara, oh, men gud vad yr jag blev. Och sen så kollar jag bak och så bara sitter hon där och så ser jag, men gud, det här är ju inte vanligt för dessan att sätta sig och må sådär. Nej, det var alltså, du har inte käkat något annat, du har ju käkat samma saker. Och blodtrycksfall, det brukar ju också försvinna jävligt fort. Stressen över vad storboendet blev för mycket. Hårt uppdrag. Ja, det är för tufft. Det är för tufft med dessan. Jävla hallarna. Mm. Plats. Bäst. Ja. Mm. Hon känner det som att hon är full, alltså att det är liksom det gungar och drar sig. Tror jag att hon sa. 36,6. Hon blev lite blå om läpparna, hon började liksom prata lite konstigt till och med. Ja. Så vi tänkte liksom absolut det värsta. Jag är full. Mm. Jag skulle vilja att du höll det lite om det gick och håller dig vaken lite för det. Mm. Va? Hon har fått några ryckningar. Jag tycker inte det är bra. Alltså. Men vadå, om hon är helt allvarlig nu så är det ju, då är det ju jätteallvarligt. Ja, ja, det låter inte bra. Alltså hon kan ju... Att hon inte prata. Nej, exakt. Mm. Då är hon ju ta dit en doktor eller någonting. Och så börjar hon känna sig trött. Så har du lagt lite kallt vatten i nacken? Nej. Hennes symptom försämrades jävligt fort och man tänker ju på det värsta. Och blev en berg? Jag har ju en liten oro och liten ångest. Det har jag. Fan, jag hoppas verkligen att det går bra. Vad fan det är enda jag tänker på nu. Hej då, Dessan. Usch, krya på dig. Vi ses snart igen. Vad fan händer? Jag hoppas inte hon spelar, om du fattar vad jag menar. Jag vet inte, jag får känslan av ibland att hon kanske är en sån som så här, inte spelar, men att man kanske lägger på lite. Fast nu ser du verkligen, det här är så jätteallvarligt ut. Ja, det är ju fruktansvärt. Men fan vad snabbt det gick från att hon skulle pranka Lala och kom in och bara, vad är det? Det ställer ju inte ens. Benen upp. Vad i helvete? Det är fyllt. Nej, jag hoppas att det går bra. Fan. Ja, bättre. Det var ju något i dagboken. Första dagen i alla fall. Någonting har ju hänt med. Men alltså, det går så där fort. Det är det som är så läskigt. Mm. Och att hon skojar ju och grejer ju nu på morgonen. Mm. Ja, alltså, men bara när vi satt. Det var ju någon ställde sig upp efter frukosten. Ja, nej, det där är... Åh, oh, gud, hon måste ta hand om till henne. Hur mår Per? Ja, men jag vet inte. Per, är du okej? Ja, jo. Ja, vill du vara i fred eller? Ja, jag vill vara i fred. Läskigt. Ja, det är jobbigt. Det är jättejobbigt. Det såg ut som hon var mycket illa där. Mm. Jag vet, förlora henne också. Det där var jätteläskigt. Alltså det där var ju allvarligt. Det gick så fort alla symptom. Uh-huh. Martina och Dessan har ju varit liksom solstrålarna innan. Nu är båda borta så att... Hoppas hon klarar sig och att hon liksom det blir bra, men... Fan, brukar det vara så här ifall att folk blir dåliga liksom och måste sticka? Jag vet fan alltså. Nej, jag tyckte det var jätteläskigt. Det var inget bra alls. Man är så maktlös här inne också. Obehagligt ju. Jag blir jävligt sällan tagen av situationer. Jag brukar ju gömma mina känslor i mycket arbete så att det kanske blir det den här gången också. Är det kosten, eller? Hon var ju såhär superpig när vi satt och snackade vid bordet först. Och sen hände det någonting, jag fattar ingenting. Jag tror hon skojade först. Vi pratar om Dessan såklart. Jag håller alla tummar jag kan och det gör alla andra också för att hon ska komma på bättringsvägen och förhoppningsvis dyka upp här igen. Vi får se, men gården måste skötas så att man får försöka liksom fokusera på det. Och då tänker jag så här, vad skulle hända om hon försvinner? Ingen aning. Men för jag försöker ofta tänka så här så snabbt som möjligt nästa scenario. Bara så här, okej, vad händer nu liksom? Då tänker jag så här att, okej, kan det bli så att man skjuter fram tinget en vecka? Ja, det tror jag inte. Jag tror att det här tinget kommer bli av oavsett. Ja, vem skulle kunna ta över storbonderollen? Det blir ju hon som bestämmer. Då blir det kanske Per då. Ja, vad säger du, Kåre? Ja. Jag tänker om... Eller? Ska du ha en skvätt i teet?
Jag tänkte... Här. Vill du ha från bakre eller främre? Jag kan ta från bakre där, tack. Har du uppfattat? Yes. Det är lite starkare. Tackar. Sådär, ja. Snyggt. Gud, vad bra. Tack. Om det skulle vara så att hon helt plötsligt behöver lämna. Ja. Vad händer då? Då borde det vara Perre som får ta över stormoderrollen. Jag tycker det är det rimligaste, alltså, ja. Så här, för att det är ju inga konstigheter. Men egentligen påverkar inte det mer än att det blir en annan storbonde resten av veckan. Men och att det skulle vara jävligt tråkigt för dessan och för liksom oss att om hon behöver lämna helt plötsligt. Ja, men det håller jag med om. Vi har ju fått ett antal uppdrag av Vincent och jag har tagit på mig att måla schackrutor på golvet och punschverandan. Så att jag har nu börjat med att rita upp mönstret. De andra verkar tycka att det var ett ganska avancerat projekt. Jag kände att det var ett ganska skönt projekt. Så att hellre att jag får sitta inne under soltimmarna eller kan välja när jag behöver göra det här än att behöva stå ute i regnet och bygga en brygga. Så att jag är nöjd med mitt val och så kan jag göra min egen takt också. This ain't my first rodeo. Jag och Per har fått i uppdrag att bygga det här tvättdäcket med en spång ut i sjön. Så det ska vi börja med idag. Grabbarna kommer hjälpa till lite senare. Så det känns... Oj, jag har rakat. Ja, jäklar. Jävlar. Så jag tycker det är ganska skönt att få vila kolan lite här och låta han stå för tänkandet. Så det tror jag kommer gå hur bra som helst. Hur känner du nu när dessan har fått sticka då? Nej. Ja. Det är riktigt sjukt just nu. Hon var väl en som var närmast dig nu av alla liksom. Ja. Jo, det var ju... Nu har man ju ingen liksom som man riktigt kan lita på så där. Så att det känns ju tufft. Ja. Men det är ju, han, det är ju nu när de är på andra stället precis. Där. Ja, precis. Och han är ändå safe. Annars har han med Ronja. Oh, men det är väl mer att han inte känner att nej, det är nice. Ja. Annars är väl Ronja och Cornelia som... Magnus är väl inte riktigt där än, men nej. Cornelia och Ronja tror jag ändå han känner så med. Men jag tänkte snacka med dig om det också. Att jag gillar ju dig i din första säsong. Ja, tack. Och tyckte att det var liksom risigt att du åkte ut av liksom polare liksom som lurar en liksom. Jag gjorde ju det största misstaget som går att göra i det här spelet förra gången jag var med. Och det var att lita på folk. Och det gjorde ju i slutändan att jag åkte ut. Och det betyder att vi har en vinnare. Det är Arlind. Stort grattis till dig, Levin. Tyvärr så tar det slut här. Mm. Vad tänker du? Jag är besviken på mig själv att jag har gått på hans lögner. Och trott att han var en ärlig kille som står för heder. Men det gör han inte. Så jag är mest besviken på mig själv. Det är andra gången jag går på vad folk säger till mig nu. Så det är en svidande läxa. Jag känner att det är samma sak här den här säsongen. De som du liksom var på torpet med, det var ju de som ville att jag skulle vinna mest. Det känns jobbigt när de håller på och smilar för dig och liksom kramar om det och sådär. Och så säger de någonting annat bakom ryggen på dig. Så att... Men du får ju ta det som det är. Vi är ju spelare båda två, så att jag menar, du får ju ta det för vad du tycker det är värt. Det är ju det. Jag tror inte Perra ljuger för mig, faktiskt. Han känns inte som en person som bara skulle hitta på sånt här. Självklart kan det ju vara ett spel att han försöker skapa en klyfta mellan mig, Cornelia och Maxine. Men man hör så jävla mycket här inne. Nej, men jag ville bara säga det. Du får ta det för vad det är. Men, ja, men jätteschysst. Du kommer att se sen att jag snackar sanning sen, men det vet ju inte nu. Så. Nej, men det får mig faktiskt bara mer sporrad, för det var det min pappa sa till mig och alla mina kompisar hemma. Det sista de sa innan jag åkte hit liksom att gör inte samma misstag inte igen. På samma grej lita igen. Inte på någon. Jag och Maxine håller varandra om ryggen ganska mycket. Jag tror att jag kan lita på henne någorlunda här inne. Nej, men nej. Det kan hon inte överhuvudtaget. Nej, men det är inte det jag tänker på. Tog rakapparaten slut? Kolla höger sida och vänster sida. Ja, han kör halva. Han kör halva. Ja. Det var som fan. Jävlar du rakapparaten. Jag har spelat på att hon inte vill spela med mig och att hon inte tycker jag är värdig. Så jag tror det kan vara så att tjejerna har nog faktiskt sagt det här. Men inte i syfte av att svartmåla mig utan bara för att skydda sig själva och inte visa att vi samarbetar. Ja, där är hon ju. Då får vi tillbaka. Fan vad bra. Mm. Fan kan det vara? Hon har blodsockerfall eller någonting. Hur mår du? Jag mår bättre. Fan.
Ja, jag var bättre. Jäklar, gud vad chockad jag blev. Jag bara, wow. Ja. Tror ni att det är samma dag? När Destan kom tillbaka idag så blev jag jättechockad. För att jag tänkte ju att hon var så dålig när hon gick härifrån. Så att jag hängde inte med, men jag blev så glad när hon kom tillbaka. Så jag är bara glad att hon mår bra igen. Alltså, de vet inte riktigt vad det var. Det här yrschen, den försvann typ när jag kom in. Okej. Okay. Det har varit mycket, mycket bättre. Sen fick jag en skiktröng där med kontrast. Okej. Okay. Ja, men den, de, alla prover var bra. Okej. Okay. De funderade om det var något salt eller sånt där. Mm. De sa väl typ att det är mycket som hänger ihop med den här miljön och kosten. Och då är det. Min ryggvärk som jag haft i flera veckor. Att det kan liksom sätta någonting. Så att allt såg bra ut, så att då fick jag åka hem. Den här tanten tar man inte bort. Nej, alltså vi har varit asoroliga. Ja, jo, men jag är trött, men det är bättre. Ja. Tjena! Hur bra är det krut i kärringen? Tjejerna är kvar! Det är krut i kärringen. Mm. Vad fan var det med dig då? Alla prover såg bra ut. Allt hela situationen med mat och vätska och flytta på bla bla bla. Hej. Vad stört. Nej, jag är tillbaka till det. Ja. Nej, det var otroligt skönt att se att hon kom tillbaka. Jag var riktigt, riktigt orolig för att vi inte skulle se Dessan igen. Och det var jätteskönt att hon kom. Det bara rann av mig alltihopa. Det var superskönt. Mm. Så är det. Jag var lite orolig. Tänk om jag skulle lämna in alla mina amuletter nu och stå och bonden. Ja, vi kände det lite. Vad det är orolig? Ja, exakt. Amuletter. Så vi kände lite det. Undrar om du kommer komma tillbaka. Så det var inte självklart faktiskt. Nej. Så det var kul att se dig. Vi kände väl allihopa att i det skicket hon var när hon drog härifrån så kommer inte hon komma tillbaka. Och så när jag kommer upp från sjön så står kärringen där uppe vid huset. Man fick ju dra på smilet och bara, åh vad kul att se dig, vad skönt att det gick bra. Men alltså, jag ville väl inte ha tillbaka henne. Hon är väl trevlig att prata med, men jag glömmer inte att hon snodde min jävla amulett på torpet. Och det hade varit en spelare mindre. Så stick iväg. Jag tyckte inte hon skulle komma tillbaka. Så också. Hon kunde gått stannat hemma. Hon kunde ha åkt hem till Gävle och spelat på travhästar eller något. Mm. Har det varit lugnt här? Jag har varit i chock. Det är långlunch. Sen har vi byggt den där ryggan. Så vi ska sjösätta den och sätta fast den. Kommer det bli problem att sätta fast den? Nej. Nej. Men jag vet inte om du orkar gå dit ner så vore det ju bra så vi får den på rätt ställe. Ja, men det kommer jag. Verkar ändå som en väldigt fin människa, Perry. Ja, verkligen. Folk borde åka ut och vad som händer. Det enda jag är tacksam över just nu är att vi som är här och nu är ändå ett jävla roligt gäng. Ja, liksom gud ja. 100%. Enkel att bara vara med. De som är på toppen, nu behöver inte komma tillbaka. För de är inte roliga. De förstör hela dynamiken. Det är så tråkigt. Mm. Till och med Per säger det liksom. Att han såg dynamiken direkt vad som hände. Och det trodde jag inte han skulle säga. Nej. Jag var ganska chockad när han sa det. Ja, men det är det jag menar. Och Per pratar ju med oss så jätterolig när jätterolig. De inte är här. Mm. Sam blir också helt förändrad, vilket är jättetråkigt. Kan det stämma? Hon är också en bra människa. Faktiskt. Och det märker man. Hon är rolig och liksom pondus. Och exakt. Jag gillar det. Men sen är det, när de här två tjejerna kommer tillbaka, då är det någonting som händer. Tror du jag når in och spikar här nu? Det gör jag ju inte. Jo, nej. Jag, Per och grabbarna tog på oss att fixa det här tvättdäcket. Skitkul uppdrag. Jag älskar när man får liksom ta i, bära lite, lyfta, såga, spika. Ja, men det är väl dumt. Skit nice. Så det här uppdraget var kul. Det gick jävligt snabbt. Och vi är snart klara. Kan du säga det du sa igen? Vad skulle jag göra här? Vilket streck gäller? Det är en jävla massa streck. Ja, men ett rejält streck och så har jag ritat en pil också. Är det en pil där? Ja. Det här strecket gäller och så är det en pil. Så. Mm. Så lika långt där. Alltså Tim och Fredrik, de kan ju inte så mycket om snickeri och sådär. Är det för jävla stål? Men det är det som är problemet här. Jag hatar de här verktygen. Men de här två grabbarna... Det är det som är problemet. Kände här på farmen. Verktyg. Lata och smita undan. Så jag försöker liksom underhålla dem och sätta dem i arbete så mycket det går. Tjena Dessan! Hur har det gått? Skitbra! Ja, jag ser det. Sitter den i? Nej. Nej. Värsta drömprojektet sån här dag, ja. Hon gör det igen. Skönt att se dig på tårna igen, Dessa. Jajamän. Vardagen. Ah, är han snickare eller? Åh, oh, nej men! Vad är en orm?
för fan, det är en orm. Det var ju en orm. Det var ju en orm för tusan. Vad gör du sådär? Skäm på mig. Där är den. Det är fel där fisk. Är ormen. Alltså du gick på den. Jag såg ormen bort på vattenytan alltså. Vart är den? Ja, jag sa ju det. Var det en sån, alltså en vattenorm? Men inte vet jag, den var ju jättelång. Vad säger han? Ja, där hade inte jag hoppat i. En vattenorm? Vad fan är det? Orm som bor i vatten. Mm. Simmar. Fiskorm. Det är långt. Med ormen när vi... I vattnet? Ja! När... Jag kommer inte bada en gång till. Det är ju något stort i det här vattnet. Det ligger perra där och ser ryggsim i ribba. Det är något stort där i vattnet. Undra om jag vill gå upp. Mm-hmm. Om man tänker om alla uppe. Tror du? Ja, jag är säker. Jag får bara komma upp sist. Man vet ju inte hur vad klockan är alls, men det var ju ljust ute och sol. Så man har ingen aning om klockan är 6 eller om klockan är 9. Skuggan. Är det på huset eller vad? Jag fattar ingenting. Jaha, ska det vara en klocka? Sol fattar jag typ knappt ingenting om. Han sa att jag skulle kolla på någon skugga. Det var skuggor och sol överallt. Så att, nej, men det har lite svårt för det soluret faktiskt. Om jag står så här och ser pinnen så. Ja. Det är som skuggor och sol överallt. Men pinnen är ju på huset. Skuggor och sol överallt. Här är pinnen. Och här är skuggan. Här är 9:21. Så här är klockan 7:30. Eller 7:15. Fan, kan du se att det är en skugga där? Det är ju sol överallt. Nästan är ganska värdelös. Alltså, ändå kaxigt om, ja. Han, om det är rätt där. Ja, här klockan 9:21. Ner med där och sen där. Vad kan det vara? 7:20, 7:30 någonting. Mm. Alltså, går han och lägger sig igen. Ja, alltså om han har rätt där så är han ju galen. Han har 56. Det var, väl ett sånt väder i morse. Jag väcker den i frukost. Ja. Klockan var ju typ 7:30 eller någonting. Jag tyckte att man kunde sova en halvtimme till. Det är sovmorgon klockan 8. Men då börjar vi med staketen. Och sen så ska vi göra de där imorgon, va? Kroppkakorna. Vi dagen efter, va? Ja. Kroppkakorna görs imorgon. Får den då? Ska vi fan, såg ni Gabbes variant på kroppkakor, eller? Mm. Det har du uppfattat. Nej, men stämningen i gruppen känns bra. Lugn och skön, faktiskt. Det är väl det jag har nästan som mitt mål den här veckan, att... Alla ska vara nöjda och glada, att det inte ska bli något tjafs och att vi arbetar tillsammans. Det är mitt mål. Korre, du skulle ta tag i golvet så det blir klart idag. Vi tar det på en gång nu. Jag har ritat upp så jag ska bara börja måla och sen det där går fort. Det är klart på förmiddag. Mm. Men det vore bra om ingen går på punchverandan då idag. Ja. Det där är klart innan lunch. Ja, jag har varit här inne några dagar nu. Arbetsmoralen är riktigt, riktigt kass. Men jag skyller faktiskt jävligt mycket på Desiree som är storbonde. Jag fattar inte hur man kan ha ett sånt här styre i ett sånt här hus. De som kan komma undan kommer undan här också. Och det tycker jag är jättefel liksom. Och Cornelia. Cornelia har i uppdrag att måla ett schackrutigt golv. Det var i förrgår vi fick de här uppdragen. Oj. Det, liksom, det blir ju helt skevt. Jag tycker att i en sån här grupp där folk smiter undan får man fan peka med hela handen. Fast det där kan vara korsklipp, det vet vi inte. Det hade varit jävligt kul nu. Avsluta det här sista med att göra det sjukt snett. Och se Perre och Levin bara... Åh, fan, vänta nu. Shit, vad fint det ser ut. Nej, Levin är ju pang, pang, pang. Nu ska det göras det, nu ska det göras det. Jag och Tim är mer back, back, back. Nu ska det inte göras det och inte göras det. Så varför? Vi fuskar med finess. Och vi trivs med det. Jag fattar inte det. Levin får kämpa på med sin puls på högsta nivå. Då blir allt gjort snabbare och då slipper vi göra så mycket. Är det för att de är lata då? Måste det vara. Man vill väl spela för det hela säsongen. Och... Ja, men det är inget spel. Alltså, jag menar, finns det ett annat? Ja. Jag ser lite som möjligt. Ja. Så två, tack. Precis. Om vi bestämmer så stannar det innanför pinnarna. Ja. Ja, men det var ju skönt att få avsluta någonting som man knappt har påbörjat. Men jag och Tim fick avsluta den här bryggan med den här spången ut. Och vi vet ju knappt vad funktionen är. Man ska gå ut och tvätta där. Vi ser ju framför oss att det är ingen jävel som kommer gå ut och tvätta på den där. Men i alla fall, vi drog i de sista bräderna, tog hand i varandra och kände att det här är vårt bygge. Fast det inte var vårt bygge. Så det känns skitbra. Jag stör mig typ också för att de är stolta över att de är långa. Jag ser att det fan att frågan tar vägen. Ja, vi får vänta och se när han kommer. Gött i solen nu. Ja, men lite vad tänker du kring andra kämpervalet då?
Har du tänkt någonting? Nu ropar jag på honom. Inför andra kämpevalet, jag har liksom inte en person jag känner pang direkt att den här kommer det bli, utan jag velar och vacklar lite mellan två stycken. Jag, alltså det är Tim eller Jennifer. Mm. Jag måste ta. Jag vet, alltså, jag kommer inte ta dig eller Cornelia. Nej. Och jag tror fan Freddan är för stark. Han väger 20 kilo mer än mig. Än dig, ja. Tar han kilen? Eller ja, så liksom, då finns ju risken, brrr, tänker jag. Ja. Det är väl det du inte vill heller. Fast Freddan löser inte kilen. Jag var fastnat. Jag kommer 100%. Jag kommer ge allt. Alltså helt ärligt så fattar jag inte varför inte de... Ja, det är ju för att han, inte han är något hot då. Men det andra laget, varför inte de har tagit Freddan direkt? För det är klart att fan han, de tar väl honom i vad de än får. Nu låter jag jättetaskig, men... Ja, men det känns inte som att Freddan har kanske så bra koll på det här med verktyg och... Nej, jag menar det. Men det, det är väl också att de vill ha kvar honom till sist då, för att ha ja, säkra... Exakt. Ja, ja, han ser väl... Ja, exakt. Jag menar, Tim är väl större hot än vad Freddan är, om det skulle vara något liksom. I kampen sen? Ja. Absolut. Mm. Förutom... Jag fattar inte det. Men det enda anledningen måste ju vara att han... de vill ha en enkel match, ja, senare. Så måste det vara, ja. Var kvar, jag vill fan inte åka ut nu. Nej. Jag känner att den enda jag har att prata med är faktiskt Maxine. Jag måste bolla lite idéer och liksom kolla läget så att jag inte bara tänker något helt galet. Sen blir du lite personligt med. Jag menar, dig och Tim är ju de jag trivs bäst med här inne och vill vara henne längst liksom. Så det känns jävla tråkigt att behöva ta Tim. För det är inte ett skarpt läge på det sättet nu. Inte just nu, nej. Nej. Alltså det är som jag har sagt, man vill ju hellre ha egentligen personer man trivs med här inne. Ja, men jag tror inte, alltså för att ta Jennifer, då vet jag att det blir kunskap, jag kan förbereda mig. Mm. Och jag har fan rätt bra koll, jag fattar inte hur hon skulle kunna slå mig alltså. Jag vet inte hur stark hon, alltså jag vet inte hur mycket hon kunnig hon är. Jag vet att hon läser mycket liksom. Hon kan ha pluggat boken, men det har jag också gjort. Ja. Vi har ju fan pluggat hur mycket som helst på topplet. Hon är liksom inte street smart när det kommer till gård alltså. Inte så. Nej. Jag känner att det är lite jobbigt såklart att dividera det här med Levin, självklart. För att jag gillar Jennifer jättemycket, jag gillar Tim också. Så att det är klart att det är en jobbig grej, men samtidigt är det här ett spel. Och folk måste ut härifrån, så att då är det så. Så lägger man inte liksom pratar bakom ryggen om dem så är jag supernöjd. Mm. Och jag hoppas att jag kan lita på dig nu så inte du liksom går och typ förvarnar henne. Nej, jag kommer inte säga någonting till henne. Nej, det kommer jag inte göra, det lovar jag. Mm. Det känns ju som att Levin litar ganska mycket på mig av det jag säger. Jag tror inte att det är några konstigheter, samtidigt som han har sagt att alltså, jag kan inte lita på någon här inne, vilket jag också säger att du ska inte lita på någon här inne, för det här är ett spel. Så att ja, jag tror att han kommer gå på magkänsla. Han vill ändå vara kvar, men han vill inte ha ut mig ännu i alla fall. Så att jag tror att han kommer nog göra det bra. När jag såg säcken som hängde på grinden så visste jag direkt vad det var. Och jag visste att många har pratat om att få brev hemifrån och att många är känslosamma och vill ha det där brevet. Så att jag tog och ringde i klockan och väntade på att alla skulle ha en chans att komma dit. Kom hästen. Ja, lite snabbt. Tror du att det är brev? Något runt. Brev hemifrån? Nej, men när jag insåg att Per hade post och brev hemifrån i sin lilla säck, då kände jag bara så här, nu fallerar fasaden. Cruella de Vil blir mänsklig. Jag började gråta innan jag hade läst brevet. Så att, ja, det var dags att poppa det körsbäret, eller vad man säger, för den här säsongen. Det tror jag. Vad fick du stort du fick? Ja, men det är så jävla många som älskar mig. Nu har vi alla fått, va? Man får väl öppna. Oj, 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 oj. Nej, jag vill läsa. Nej, jag vet inte, jag kan inte. De har skrivit så mycket roliga grejer. Allt jag ville ha reda på. Alltså. Det första jag ser när jag väl liksom öppnar brevet då, eller kuvertet, så ser jag mina barns namn. Och därefter så ser jag mamma och sen så ser jag min lilla syster Elicia. Jennifer, min älskade syster. Du har varit där för mig sedan dag ett. Jag älskar dig mer än allt och jag vill att du ska veta att min kärlek för dig är oändlig vad som än händer. Jag ser upp till dig och kommer alltid göra vad som än händer. Och även om du inte vinner kommer jag fortfarande vara jättestolt över dig. Där känner jag att jag är ju en förebild som jag inte har tänkt tidigare. Att jag måste nu visa för min lilla syster att bara för att jag har oddsen emot mig så kommer inte jag vika mig. Jag kommer fortsätta kämpa. Och även om jag vinner eller inte så ska hon veta att jag har kämpat.
Åh, vad fint. Att få dela upplevelsen med att de andra farmarna läser upp sina brev är ju fint. Och man får ju liksom en känsla för hur deras liv utanför ser ut. Och man får en större förståelse för de andra personerna här inne när man får en del av deras privatliv också. Man kanske blir lite mjukare i sin uppfattning om dem. Nej, jag har fått bilder också, det klarar jag inte av. För det första så ser jag ju att det är Linn som har skrivit. Och då blir man ju liksom känslosam på en gång. Det är ju min tjej som jag haft i över 10 år. Och det är min tjej i livet. Så alltså, är det någon gång jag känner att det är tungt här eller så, så brukar jag tänka på henne. Så att jag älskar henne och jag är så jävla glad att jag har henne. Och det är en jävligt fin känsla faktiskt. Oj, allsvenska tabellen. AIK tredje sist, ser riktigt bra ut. 16-22. Två utav mina bästa polare, Kenny och Jonis, de vet ju hur mycket Bajen betyder för mig och det betyder lika mycket för dem. Så att det har ju kommit med Bajen-klistermärken och fått lite chilipulver utöver det utav min tjej för att ha på potatisen. Och sen så står det att segerbuffén står redo när man kommer hem och har vunnit hela skiten. Så det känns ju precis som det ska helt enkelt. Fredde buffé på turné helt enkelt. Klart som fan hans bästa polare heter Kenny. Mm. Det är fan inte långt kvar nu ändå alltså. Nej. Nu börjar jag fan med mig dra ihop sig alltså. Det gör det väl inte. Oj, ska de ha spökväll nu? Nej, det är det de ska ha. Fan, det lastar de då. Okej, allesammans. Nu får ni hålla i hatten. Det var en familj. Man gillar den för det här. Sig för att flytta ut till ett hus. Typ ett hus som, alltså det är som det här huset. Det ligger långt åt helvete, ute i skogen. Det finns ingen granne i närheten. Så de bestämde sig för att, ja, vi vill ha det här huset. Vi vill bo lite lugn och ro. De är ute och går i skogen. Sen kommer de fram till ett ganska så ödesdigert hus. De kollar in och kollar in genom rutorna. Men de tycker att det ser ganska fint ut där. Så de känner också att så här, det var ett trevligt hus. Men det är konstigt att det bara står så här. De kollar in från olika håll. De ser allrummet. De känner att så här, ja men fan. Något sånt här skulle vi kunna göra. Så de kollar vidare. De går runt, de ställer sig på tårna och tittar in i olika fönster. Jag ville bara se om ni var med. Fan, ni, det är som att ni ligger och tänker på någonting annat. Det är ju med. Vi är verkligen med. Ja, Levin, kolla. Låtsas man inte blev rädd. Nej, jag blev fan inte rädd. No. Spökhistorier tycker jag är jätteroligt, men jag tycker ju inte de är så skrämmande. Tjejerna är ju de som blir rädda. Men själva spökhistorierna i sig, nej, det skrämmer mig ingenting. Helt plötsligt så är det som att någonting åker förbi. Eller går förbi, eller swishar förbi. Så hon bara, men vad fan är det här liksom? Så han går mot antingen och tänker att det här måste jag kolla in. Liksom. Så han tar ficklampan, han går ner på huk lite grann. Så lyser han in, så är det liksom som att det är någonting som är för. Det ser ut som att det är något rött framför. Han, liksom, det kommer ingenting utan han lyser in och kollar igen. Och så det är bara rött i det här nycklaret. Nej! Så han tar kontakt med sin kompis som har rekommenderat dem att köpa det här huset och berättar om det här. Och så berättar den här kompisen att det är alltså en mamma som har mördat hela sin familj. Sina 3 barn och sin man. Och hon kallas för frun med det röda ögat. Vad var grejen? Är det slut nu eller då? Men vadå, vad var grejen? Fattar ni inte vad jag menar? Jo, det fattar jag. Han blir sur. Men då borde hon där. Vad fan? Borde hon där fortfarande då? Var inte hon i fängelse?
Men du har ju varit i fängelse. Vadå slut? Fattar ni inte vad jag menar eller? Det ligger ändå lite i att när Anna åkte ut så försvann ju dramat. Ja, det har varit lugnt nu. Det har varit lugnt. Alltså jag tror när Cornelia och Ronja kommer tillbaka här, det kommer nog explodera lite. Ja, så jag fattar inte det här alltså. Jag skulle tippa på att klockan var 8:30 när jag gick upp. Så jag fattar inte riktigt vad de håller på med här, hur slapp det är. När de är ute och mjölkar korna efter frukosten och efter de har suttit och tjötat och druckit te, då är alltså klockan är ju typ 10:30. Jag tycker inte man mjölkar korna så sent. Så jag vet inte fan vad de har för skeva rutiner här, men jag är sist in liksom, så jag kan inte börja tjafsa om det här, så de får väl hålla på. Men ett riktigt trött jävla gäng är det alltså. Mm. Han är inte helt nöjd. Mm. Hej. Morgon. Du sover bra? Jodå. Ja, gott. Ja. Han gillar inte henne riktigt. Han hatar gröten. Han vill nog bara säga, du, nu får du väcka dem. Det kommer så långt, han har bara börjat. Men jag vet inte vad målet, men det var målet. Ja, det är fixat. Varför är man så fruktansvärt trött här inne? Jag vet faktiskt inte. Va? Det är nog för att vi går på tova under nätterna. Är det därför? Jag tror det. Vaccinat mådrömmar också. Nu. Jag också. Ni är som två barn. Vi har berättat en liten spökhistoria så får ni mardrömmar. Det är det jag menar. Jag tror inte det här med spökhistorien är superbra. Alltså. Det är jätteknas. Mina djur är inte vana att få mat på morgnarna. De får mat på kvällen. Men då får ju de alltid det på kvällen. Här kan jag tänka mig att när Magnus och Cornelia och de tidigare farmarna var här så gick man upp mycket tidigare. Eller vad jag har hört i alla fall. Och då fick ju djuren foder och blev mjölkade tidigare. Nu när man helt plötsligt ändrar och ställer fram det där 2-3 timmar. Det är inte riktigt schysst tycker jag inte. Det är därför folk såg honom som en stor trott. Han är ju bonde. Så, ja exakt, han hade ju en gård. Ja så var det. Ja. Ja. Vi är här så kort tid och det är nytt för djuren att vara här också. Då tycker jag fan man ska hålla lite rutiner för deras skull. Hur ser dagen ut och hur är läget med allt? Grabbarna, ni som håller på med stolarna, ni har koll? Full koll. Finlir och flytt ner till sjön bara. Försöka, eller först djuren sen. Ja. Mm. Det är inte så mycket mer. Ja, så har vi djuren. Mm. Hur gör vi med dem? Vilka vill ha vad? Vad grisar om det är okej för er, om inte ni vill. Arbetsmoralen här är vidrigt dålig alltså. Då kör vi våren igen då. De som kan komma undan kommer undan här också. Och det tycker jag är jättefel liksom. Jag kan hjälpa till med de här kroppskakorna. Det delas ut arbetsuppgifter och djur. Då sitter ju till exempel Jennifer också då även Cornelia eller Maxine lite blandat. Då sitter de ju helt knäpptysta. Och så slutar det med att alla vet vad de ska göra så här, då kör vi igång. Och då liksom har Jennifer inte en enda arbetsuppgift hon ska göra på hela jävla dagen. Och Cornelia har att mata höns. Han lutar åt deras håll nu alltså. Tror du Vincent kommer säga om det här? Vi tar med sig en sån här hem. Ja, jag är bara lite tveksam alltså vad han säger för dessan sa ju solstol. Det här är ju fan solsäng. Nej, det här är solstol på svenska. Ja, de är ändå lyxiga och rejäla liksom. Fast det kanske heter solsäng på småländska. Ja. Vi fick ett uppdrag av Vincent att göra solstolar och jag har ju faktiskt solat en gång nere på Rådhus 1975 och jag tog den designen som på solstolarna då. Men det är inte dumt. Jättefint. Det är en enkel och bra design. Vem tycker du jag ska välja andra kämpevalet nu då? Jag tycker att du ska välja. Ja. Jag vet precis. Har du några heta tips då? Nej, det var inte. Jag vet precis som jag skulle välja men jag tänker inte tala om för dig. Nej, men det är inte du som ska välja nu. De kommer få underkänt på den. För det var att man skulle kunna sitta vanligt i den här med ryggstöd. Det kan väl. Bara att benen är ju så. Alltså, men det, han sa ju så här från första början. En solstol där du kan reglera ryggstödet. Det var liksom grundprincipen. Sen var det hon som ställde massa konstiga extra frågor. Okej, okej. Okay. Tror jag. Eller nu är det jag som ska välja. Jag vet det, men du får ju välja själv. Uh-huh. Ja. Vem tror du har bäst chanser att ta då? Ja, det vet jag ju också, men det tänker jag inte säga. Du kör rävspel. Nej, så här är det. Jag vill inte påverka det i något håll, men
Hade det varit jag, då hade jag tagit Jennifer. Nej, du får välja själv. Du vill inte påverka dig. Du får göra vad du vill med. Jag känner mig fan inte redo att åka i alla fall. Så jag kommer ju ta den jag tror jag har störst chanser mot. Det är väl nog ingen som är redo att åka just nu. Nej, men fan, jag är ju knappt varit här för mig. Alltså, jag fattar att vissa av er gör det helt nytt. Många av dem som är här är ju trötta på det nu, det märker man. Men jag har inte alls den känslan. Jag hade kunnat vara här 2 månader till. Ja, det var du. Du får ju välja själv. Det är ju... Levin är en stark och stor kille, men han har ju torskat många tävlingar nu och hans självförtroende är stukat, så att... Tävlingar? Att gå upp i någonting som är fysiskt just nu för honom känns nog jättejobbigt, så att... Det vore bra för honom att ta Jennifer nu och vinna över henne i kunskap och sen få tillbaka lite självförtroende, så kan han ta ut de andra grabbarna i fysiska grejer sen. Hur tänker vi nu? Vad tror vi Levin väljer? Alltså jag var helt säker på de första 2 dagarna att jag skulle välja dig. Mm. Men jag, det är inte jag säker på. Nej, inte för han har ingen koll på hur mycket du har pluggat. Det är det som är grejen. Och det märker man på honom. Han blir nojig när han tänker tanken på att fan, Jennifer, hon kanske har läst den här boken sjukt mycket mer än vad jag tror. Sen tror jag också att Levin känner lite så här att han har en möjlighet att kunna lira med oss längre fram. Så rör han någon av oss så fattar han ju att då blir det ju problem med det. Då skiter vi i honom. Väljer någon av oss kommer det aldrig. Vi brukar ju ha en liten glasburk och liksom inbyggd vev så att säga. Så att det gör ingenting att det liksom sprutar och håller på där inne. Och det har ju funkat jättebra. Det har funkat jättebra. Men sen så har ju dessa råkat tagit sönder den. Det innebär att vi har fått nu ta ett sånt handvev. Och det bara skvätter överallt. Och det är inte det roligaste. Det tar typ 1000 år. Oj. Det var det här jag trodde att farmen gick ut på. Sola har det gått. Jag känner att jag har gjort... Jag har ändå gjort mer den här veckan än vad till exempel Korre har gjort. Men är den här helt klar nu, eller? Ja, det skulle jag nog säga. Ja. Men är allt klart nu? Mm. Nej, tjejernas kroppskakor är kvar. Kroppskakor? Ja, dessa säger kroppskakor. Men du har ätit det tydligen. Ja, kroppkakor, ja. Du har inte ätit dessans kroppskakor. Nej, det låter ju liksom lite så halväckligt. Jag ska göra en kroppskaka nu med sidfläsk och lök. Det låter jätteäckligt. Jag vet inte hur kroppskakor ska se ut. Ska vi göra några mindre också? Så här då? Jag kör så. Mm. Ja, lite gulligare. Mm. Kan man steka det här? Mm. Tänker för att vi har så himla mycket. Men nu, 4. Vi har 19 nu, vi ska ha bara 2 till. Nej, jag trivs bättre att göra saker ute. Men jag kände att det kanske var min tur att vara inne i köket och göra något köksuppdrag. Meningen var väl att jag och Korre skulle göra dem, men det vart Maxine. Wow! Mm. Wow, wow, wow. Det här är grejer alltså. Nu luktar det lite unket. Vad fan är det? Är det löken? Eller vad säger jag, fläsket? Eller? Nej, men det är ju kryddpeppar. Nej, men Maxine, vi har kört på som 17 idag och det gick jättebra att jobba med henne. Ska jag steka på dem här nu eller? Vi var väl lite osäkra på hur kroppskakorna skulle se ut och sådär i färgen och så, men de var verkligen fina. De här kan ju alla äta av då. Det är ingen fyllning i dem, det är ingen kroppskakor. Kul. Det här är typ det bästa som finns. Ja, nu sitter hon där. Det är ju när man hör hur de stonkar och pustar där inne. Man hör hur... Man vet att det lagas mat till oss också. Ja, ja. Och vi behöver inte göra så mycket mer än att bara njuta av det här. Då sparar vi 2 till resan. Men akta nu när vi håller på här. Men det är bara så lite. Nej. Ja, oh, jävlar. Ja, men idag har det varit lugnt och skönt. Ja, ja. Och så en bastu på det här sen. Just det. Men det ska bli mysigt. Den har inte kokat upp än, eller? Eller hade du den än? Det var jag. Så! Tack så mycket för att du tittade på det här avsnittet. Glöm inte av att kolla på TV4 ifall ni vill titta utan våra kommentarer. Då har ni länken i beskrivningen. Tumma upp videon, subscriba på kanalen. Mm. Så syns vi på söndag. Det gör vi. Gaming-kanalen är igång också, glöm inte det. Missa inte det, nej. Vi kan lägga en länk till den också. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej hej.